Gotland, nu är vi här Adrian, din första gång. Hur känns det? Det känns så jäkla bra, så fan vad här är fint. Eller hur, det är mysigt, en mysig stad. Vad vill du göra, vad är dina förväntningar? Ja men, sola, bada och sen har jag sett på dina videos också att det är ju mycket stök, det är det. Så jag hoppas att det blir en och annan bira. En och annan, det kommer bli en hel del alltså. Det är ändå Stockholmsveckan. Men du, vad säger du om att dra till en utservering? Finns en lite schyssta framme, lite längre fram mot vänster? Inviga lite. Vi kör. Det måste vi göra. Vi kör. Let's go. Den där jäveln, du vet om det, eller hur? Ja, det är Kasper. Ja. Ja, vadå? Han är så jävla jobbig. Varför det? Vadå varför det? Han utsätter mig för jobb på min semester. Jobb? Han vill kröka ner mig. Vad fan, vad gör han inte i frågan? Vi måste hålla oss borta. Alltså, vi är lediga. Vi ska inte jobba, det kan jag säga. Fan är det? Jag ställer mig inte bakom en jävla bar idag. Ja. Vad fan, boys? Fan vad slirigt med en joggingrunda det första man gör. Satt jag uppe och drack bärs. Fan vad smutt att se er här på Yn, Samuel. Fan vad kul att se dig här. Fan Adrian, jävla dansk. Vad kul att se dig. Vad är ni här vecka 29 i Gotland? Vi kom precis hit, vi tänkte köra ett semester. Ja, ah, det är semester, ja okej. Okay. Ja. Ni ser så jävla framåtlutat ut. Fan, var lite mer laid back, grisha, bitchy, grish laid back liksom. Fan njut. Kom igen, vi är ändå på vecka 29 i Gotland här. Ja. Snyggt, snyggt. Ja. Alltså, jag är här och knägar då. Jag är här hela veckan då och styr ju de flesta klubbarna här. Ja. Så är bara chef här. Du var ju i Sälen precis. Och sen var det Göteborg innan det. Och sen var det Spa. Jag bara, vad fan gör du? Ja, men du vet, CV, det blir så jävla blankt annars om man inte är på ställen. Jag tänkte bara, det är så jävla kul att jag ser. För att det är, jag sitter lite i skiten. Det är så att jag bara har egentligen tre gubbar som kan jobba. Jag tänker, ni två här. Ja. Skulle vara super, men jag har ett ställe precis här uppe. Det var det här jag misstänkte att du skulle säga. Och du kan, jag sätter inte min fot i en bar och jobbar igen. Samuel! Nej, jag gör inte. Samuel! Jag är på semester! Det är ett event imorgon. På 75 personer. Ska jag stå själv där? Du vet, de här jävla stockholmarna, de är så jävla lata. De vill inte jobba en enda sekund i deras liv. Ska det stå 75 personer där? Törska och inte få någon dryck. Ska jag det? Nej, det ska de inte. De ska ha sin dryck. Jag behöver 4-5 timmar. Okej, så kan jag bjucka på en middag sen som tack liksom. Jag bjuckar, boys. Okej, men det är fan med sista gången. Ja, vi kikar nej, på alltså det. På riktigt. Ja, vi kikar på det. Men jag tänker så här, ni är två, jag behöver tre. Jag löser den tredje, jag känner landshövdingen här på Gotland. Landshövdingen? Ja, jag slår han en pling bara, okej? Okay? Ja. Så syns vi imorgon då. Ja. Kan ni komma in runt men 8 så får ni öppna baren också. Fan, vad smutt alltså. Fan, vad kul. Kul, boys. Just nu. Sista gången. Sista gången. Ja, kanske. Nej, vi får se. Nej, sista gången. Ja, vi får se. Man vet aldrig. Men då går vi. Ja, precis. Jag ska bara slå en pling här borta. Till hövdingen då. Ja, hallå? Tja, börja för tjena, tjena. Tjena, tjena. Ja, jo, det är så här. Jag är på Gotland här vecka 29 och knägar. Ja, jo, ja, men jag hörde det. Ja, precis, ja. Skönt. Det är så att jag är faktiskt kort om personal i baren. Okej, ja. Så jag tänkte väl bara höra om du skulle kunna hoppa in där 4-5 timmar och hjälpa mig nu. Nej, vänta här. Jag jobbar ju hela veckan, alltså. Det är tjockt med folk här. Jag kommer inte kunna dra mig från jobbet. Om vi gör så, om du stänger ner den där jävla kormoja nu och låter dina andra grabbar stänga ner kaket så bjuckar jag på bord på Kallis där till dig. Ja, ah, okej, okay då. Ja, men bord på Kallis låter bra. Ja, men du nu. Du ger mig en kvart ungefär då. Ja, men jag ger dig en femma. En femma så syns vi. Okej, okay, då, okej. Okay. Vi ses i 5 minuter. Ja, jag skyndar mig, Toppen börjar fetcha. Tja, tja, tja.
med och vi barn. Så det är här vi kommer börja jobba. Och för gästerna, de kommer om cirka 2 timmar. Så jag tänker att vi går igenom allting vi ska göra innan. Ja, men vänta lite nu. Det är bara jag den här. Du skulle lösa en tredje, sa du. Ska ja, du skapa jobb till nej. Alla? 75 eller vad det ska nu? Komma en tredje. Ja, han är lite sen. Jag gav honom 5 minuter. Så vi får se när han kommer. Ja, senare boys, senare boys, senare boys. Där här, köpningen. Ja, Benjamin. Börja fett. Vad är ni gör? Men vad fan har du på dig? Det här ska vi stå och... Nej, alltså det här... Ska du stå och servera gäster så här? Du sa inte ens vad det hände. Hade det är fett på hela byxorna. De är för fan ändrat nyans. Det är lite majo här och där. Du luktar ju fan. Du tar det här och så går du och byter. Ja, okej. Förlåt. Jag kommer tillbaka. Ge mig 2 minuter bara. Okej. Nej, men alltså någon jävla måtta får vara på hela bygget. Alltså helt ärligt. Och han ska vara gotlänning. Ja, det var du tog hit han. Jag har ingen aning. Vi ser det på banan. Nu är jag tillbaka. Ser det bättre ut nu eller? Så ja, nu. Är det godkänt? Är det godkänt nu? Nu är vi laid back alltså. Nu är vi laid back. Okej. Men nu när alla är ombytta och klar så vill jag bara egentligen hälsa allihopa. Vi är på Gotland, det är vecka 29, det är på Kasai. Vi kör den stora drinkduellen. Jag vill egentligen bara välkomna 2 nya deltagare. Vi har ju Adrian. Första gången för han. Exakt. Och the special guest här, Benjamin. Ja men tack så fan. Jag har skit i jobbet för det här alltså. Han stängde ner kormojan där och trampade hit. Hon är gäster i alla fall, vi får se hur fan det går. Och Samuel, veteranen, det är din 9:e gång. Det är min 9:e gång. Ja. Idag boys, jag kommer vara vass. Jag kommer ha en skarp kniv, jag kommer vara som japansk, du vet. Det kommer jag vara. Ja, okay, men det är vecka 29. Det är hej babba ribba. Det kommer att jävla halli hallå halli här. Ja, i Stockholmsveckan. Ja, Stockholmsveckan. Mycket ungdomar, mycket fylla. Ja. Jag säger att min röst är inte King Kong idag. Det är mycket börja fett, stekos, alkohol, lite återhämtning. Men jag vill hoppas att det går bra ändå. Men det är ju Stockholmsveckan, kan man säga. Exakt. Men jag tänker i alla fall bara att jag vill välkomna alla här. Med en liten fördrink. Trevligt, till folket. Alltså. Jag har även fixat en liten lounge där borta. Där det står lite smått och gott till er. Okej, lite dryck. Ja, men vi får väl skåla med här då. Ja, skål för fan. Fan, välkomna hit åt folk. Ny drinkduell. Fan vad kul. Vi har en stockholmare. En gotlänning och en skåning. Okej, det är hela mixen. Och grejen är så här. Jag är veteran boys. Men jag har mycket press på dig. Jag har svart bälte. Ja. Du ska ju sopa matta med oss idag. Samuel står här med 2 helt gröna här. Mm. Så vinner inte han idag alltså. Var är på sig en nykläckta där. Välkomna som fan hit. Glöm inte att subscriba, likea den här skiten. Och skriv av vad ni vill ha typ av edition nästa gång. Konceptet är ju som vanligt att jag kommer göra en drink. Och sen så ska grabbarna här efterlikna drinken. Och jag lägger upp allting de ska använda. Sen kommer de få 1 eller 0 poäng. Eller så kan de få båda 1 poäng om de är lika bra. Men annars så blir det att de som förlorar får dricka upp sin egna grogg. Så det kommer vara en vinnare varje runda. Ja. Som inte behöver dricka sin grogg. De andra 2 som har gjort dåligt ifrån sig då. De måste dricka upp sin grogg. Och flest poäng vinner helt enkelt. Och jag tänker att priset det blir en liten surprise. Jag ska se vad vi har i trollerilådan. Kul. Nice. Vi kör. Ja, men då kör vi. Jag tänker ändå att det är lite sommar. Det är väldigt inne med en viss drink som Asian Post Office har. En Thai Basil. Och jag tänker faktiskt att vi ska göra en sån drink. Så det vi kommer behöva då det är en shaker. Vi kommer behöva ett stort rocksglas och en jigger. Så vi kommer köra 4 centiliter lite gin. Så kommer vi köra citronjuice. Så kör vi en 3. Det här är egen färskpressad då som vi har gjort då på gårdarna här ute på Gotland. Och sen så har jag gjort det här berömda sockerlaget de har. Och det är egentligen 50-50 sockerlag med thai-basilika som jag har lagt i en typ en shaker och bara gojsat runt det och sen filat av. Så vi kommer köra 3 centiliter av det också. Ska vi bara kyla ner den här. Vi kommer inte kyla ner drinken. Egentligen till den här drinken så ska man ha en stor iskub. Vi har tyvärr inte det att jobba med. Så det får bli vanlig is. Kommer vi att dubbelsila den här jäveln. Ja, alltså den får den gröna färgen. Det blir jävligt snyggt faktiskt. Och sen så det berömda skummet. Nu hoppas jag bara på att skummet blir bra. Och det blir det. Så det här mina damer och herrar. Det är den berömda Thai Basil-drinken från Asian Post Office. Se
Tjena, tjena! Välkommen! Tack så mycket! Hur känns det? Det är nervöst! Det är nervöst, det är det. Ja, faktiskt. Det är första dagen på jobbet, debut. Ja. Men, det kan ju inte göra något annat än att bara gå åt helvete egentligen. Nej, nej, för fan. Du måste ha lite självförtroende, tänker jag. Ja, men det har jag. Absolut, ja. Absolut. Men jag tänker, har du käkat någon på Asian Post Office? I Stockholm? Nej, det har jag inte. Men det vi ska göra, det är deras berömda drink, Thai Basil. Ja, men jag har sett den här innan. Ja. Jag ser vad det här är. Så jag tänker att det är det vi kommer att köra på. Jävlar. Så ser den ut. Allt som finns här på bordet, det är vad du kommer behöva använda. Och självklart ett glas. Ja, just det. Och så tänker jag väl bara, det är en Thai Basil och det kör vi liksom. Det är en väldigt populär drink, så vi kör igång. Vi tutar igång. Så du får ställa det här så ställer jag mig lite åt sidan. Man är ett stort fan av drinkduellen. Och det är alltid det här, hygien, hygien, hygien. Så jag börjar med att tvätta händerna. För det är viktigt. Man vill inte ha massa basil och basilusk och skit i sina drinkar. Det hade inte jag att ha i alla fall. Jag tänker att du tvättar inte händerna innan du kommer in i baren. Alltså så här, så att du kan redan börja jobba direkt. Jo, jag tvättar dem innan, men nu är vi extra noga här. Liksom. Det är inte vad jag har gjort där borta. Liksom. Det kan ju vara allt med himmel och jord egentligen. Kyla glaset. Mm. För det är ju gott när det är lite kallt i. Nu ska vi se. Allt som finns på bordet ska användas. Ja, precis ja. Mm. Alltså, den här ser ju farlig ut, det måste jag säga. Vad fan är det här? Uff, ja. Det luktar okej. Okay. Oh, den här luktar inte gott. Vad tror du att grejen är för något? Jag har ingen aning. Den ljusa är ju färskpressad citron från de gotländska skogarna. Är det här citron? Ja. Nej. Det är färskpressat. Jag har stått med mina egna tassar. Du kan ju inte pressa citron, tycker jag. Så berätta lite. Hur tänker du ska starta upp det här kalaset? Nej, men som sagt. Vi börjar ju såklart med det enkla. Vilket måste ju vara att tjoffa i alkoholen. Ja. Ja. Vi kör i den stora. Det blir nog bra. Jag kan ju se här att du har ju inte använt så jättemycket. Det är en trea och det är en femma. Det är alltid... Du kan ju läsa på dem. Ja men exakt. Ah. Det står ju 50cc här som är en moped. Då är det 50cc. Nej men det är en moped som har cc, inte glas. Men okej, vi kör på den. Det är alltid olika mått och konstiga saker. Ja, men nu tänker jag, tänk också att det står lite gäster här. Ja, just det. De just är törstiga, de vill beställa. De är jävligt törstiga. Och de skiter egentligen i din historia. Vi kör på en fyra tror jag. Är du säker på det? Ja. Okej, jag vet inte om jag hade varit. För det här är den enda alkoholen på bordet. Vet du vad? Du ska inte psyka mig. Det kan ju vara en psykning eller så kan det vara att jag försöker hjälpa till för att vara lite hygglig om mig. Det tror jag inte. Jag har sett dig on cam. Liksom. Du är inte hygglig. Den kommer sist. Är du säker? Alltså, om du tänker på själva färgsmässigt. Det kan vara så att jag har lagt in lite extra där i och skakat runt. För att få den här fylligheten. Nej, jag blir bara förvirrad nu. Det är mycket vätska i den där. Och här finns ju inget att blanda ut med. Så det måste vara ganska rejäla måtten då, tänker jag. Det här är din citronjuice. Ja. Och du kör? Det luktar ju tårjams. Vi kör en... en fyra, var det? Ja, det är en femma. Nej, det var en femma. Okej, femma citronjuice. Exakt. Vi kör en femma här också. Och en femma där med. Och där spiller vi lite. Nu börjar det likna lite grejer, det tycker jag. Ser ut som en spia, men ja. Ser ju lite mörkt ut. Och där häller vi bara utav helvete. Okej. Okay. Ja. Man kan bara göra sitt bästa, det lärde min mamma. Vet du vad? För att få det här lite extra smak. Den så. Bra. Ja. Vi kör lite is här också. Brukar du blanda någon grog hemma? Nej. Jo, mascarpone. Ja, det är det du kan. Och vad är det mer du brukar blanda? En GT. Ja. Det är ganska lätt liksom. Det är det. Just det. Det är det här. Ja, vad är det? 7 isbitar här. 1, 2, 4, 8. Ja. Vänta. Jag vet hur de gör på klubbarna. Spar in på pengarna. Fyll glaset med is. Den... Jag ska få det hållet. Eller vänta, ska den där? Det måste vara så här. Det tror jag. Ja. Kingen, du fucking häller det här över isen, Kingen. Ja, det var dumt, ja. Förlåt. Det var inte meningen. Jag tänker så här färgsmässigt, är du nöjd? Det kan ju tittarna berätta. Det är min ser googla ut. Nej, vi har inte samma glas. Jo. Ser du? Du har en sån här grej då. Ja, men det spelar ingen större roll. Färgmässigt, min ser lite trevlig ut, det måste jag helt säga. Det är som att jobba på. Oj, shit. Det ser ut som en snögubbe har bajsat på din drink. Förlåt, jag smakar aldrig på din drink. Ja, nej, det är ju ditt fel. Får jag göra det nu? Absolut. Söt. Så, Kaspar. Där har du min... Vad heter den?
Thai basil. Exakt, Thai basil. Thai basil. Ja, Adrian. Måtten, de satt ju inte helt perfekt. Nej. Färgen är inte heller helt perfekt. Alltså, jag är ändå lite så här, du vet, konstig. Jag tycker ändå, möjligtvis att den är lite ljusare. Är det det problemet du ser, eller ser du andra problem? Ja, men lite så. Och sen så ser det ut som att din snögubben har kommit och skitit på din drink. Men jag tänker, det är ändå så att jag ska testa smaken här. Exakt. Din drink smakar skogen och citron. Jaha. Det smakar bara citron. Jag smakar också. Bara. Det är det enda det smakar. Mm. Det smakar bara citron. Det var absolut lite skillnad. Mm. Det var det. Det kändes som att någon hade tagit en hel citronjävel och tryckt ner halsen på mig. Men jag tänker så här, det är ändå din första gång. Det var ingen bra debut alls. Jag tycker att du går tillbaka och tänker igenom vad du har gjort. Det ska jag göra. Och så ses vi sen. Tack. Ja, surt. Det är det jag kan beskriva, surt. Det var som fan Adrians drink där. Han var inte duktig. Den jag har förhoppningar på, det är vi egentligen Samuel. För att han har gjort det här 9 gånger nu. Men vi alla känner ju Samuel. Han är ju totalt värdelös. Så vi får se hur det går. Hej Benjamin. Gick det bra eller? Ja, men det gjorde den. Det gick bra. Men nervöst. Men jag är lite nervig grej också. Ja, exakt. Men jag tror så här, det är, kör din grej bara. Ska jag liksom ge dig ett bra tips med den här drinken? Ja. Fokusera mycket på färgerna. Är det en svår drink eller? Nej, den är simpel. Det kan inte gå till helvete. Möjligtvis Samuel kan förstöra, men inte du. Du är lite lugnare i alla fall. Vi får se hur det går. Men jag är fan taggad, så det ska bli riktigt kul. Jävligt kul. Ja, yes. Det finns inga förlorare. Bara den som blir fullast liksom. Exakt. Mm. Och det är nog jag. Ja, som vanligt. Trevligt. Nionde gången, hur känns det? Nionde gången, men det är bra. Jag börjar känna mig hemma här. Ja, men det hoppas jag efter 9 gånger. Du har varit på Apo och käkat. Ja, det är den här drinken. Det är den här, det är Thai basil här från Apo. Heter den så? Ja, det gör den. Så det vi kommer göra, det är egentligen den. Och det du har på bordet här, det är ju det du ska använda. Vart är mitt glas? Du får ett glas här precis bakom, trolleri. All right då kör vi igång här. Ja, vad är det här? Vad är det här för något? Det där är Thai basilika sockerlag. Oj, det här känns svårt alltså. Men okej, det här fixar vi. Vi börjar med att skiffla lite is här. Så, bam. Måttmässigt här. Ja, vad tänker du? Vänta lite nu, ligger det här framme? Ja, kolla in. Det ligger framme. Då ska det förmodligen användas. Vet du vad, jag kör is i shaken istället. Så, och sen så kör vi, nu är det måttdags helt enkelt. Vi börjar med ginnen. Ja. Det är den enda spriten vi har här faktiskt. Jag tror typ att man vill ha en 4 eller 5. 4 eller 5. Oj, är du säker på det? Det blir en 5. Det blir en 5. Ja. Vi kör en 5 gin. Nej, vänta, vad var det där? Sockerlag var. Det var ingen alkohol redan. Nej. Eller? Nej. Ja, vad var jag sa nu igen? Jag minns inte vad du sa. Nej, inte jag heller. Nej. Kanske du ska lyssna nästa gång. Ja, det kanske du som ska. Har så stora öronsnibbar. Ja. Okej. Okay. Ja. En 3 där. Mm. Vad är det här för något? Färskpressad citronjuice från de gotländska skogarna. Jaha. Gårdarna kanske det blir istället, men okej. Okay. Ja, men jag har plockat i skogen. Ja, kör en 3 av det här. Mm. Alltså, det ska ju vara mer än någonting. Det är inte mycket king här i. Vi kör en 5 av den här. Så 2 till här. Så 5, 5, 3. Exakt. Okej. Okay. Så. Ska du försöka döda mig också eller vad är ditt problem här? Så där är jag, kingen. Mm. Sen har jag lärt mig att det är så här man använder den här. Så. Oj. Ja. Sådär. Skepp på hoj rakt in där. Sen ska vi ha lite is här också. Så det fyller upp. Så. Alltså, jag tror faktiskt att jag gör något jävligt bra nu. Hur använder man den här jäveln? Ja, men det är bara att trycka på play liksom. Är det bara att trycka på play? Ja. Ja, men vad fan gör du? Du kan inte pilla i någon annans drink. Det är min drink. Det är inte din. Den här ska du servera. Kocken måste ju få smaka. Ja, men du är inte en kock. Nej, men okej. Det är som att du ska komma till mig. Ja, okej. Och så ska jag bara, men jag vill äta en bärs. Och så serverar jag en bärs. Och så bara, här har du din bärs. Nej, det är inte samma sak. Här har vi min drink faktiskt. Och ska vi helt ärlig, jag tror att den är ganska king ändå. Okej, you and me, we talk the same language. Vänta, 5-5-3, det var inget så här fint skum.
Jag tänker så här, det ska vara fint för ögat också. Vet du vad? Jag kan lova att gästerna hade blivit glada om de fick mer skum än förväntat. Ja, men så här, absolut. Du kan ta ett sånt här litet glas och hälla i extra skum. Det ska också vara fint. Ja, det ska vara fint för ögat. Vart slänger jag det här? Nej, vet du vad? Jag är faktiskt nöjd. Ja, jag kan säga att jag inte är nöjd med ditt skum. Du stannar kvar, jag är inte klar med dig. Vadå? Jag ska smaka. Jaha. Sen ska jag pissa på dig. Pissa? Vad bra. Det är lite skum. Där. Det var lite fel mått. Det var det. Ja. Men det var inte illa pinkat. Och skummet, det kan vara det fulaste jag har sett på länge. Ja, men alltså sluta hacka upp det på skummet. Adans. Men det ska vara fint för ögat också. Dra tillbaka och banka huvudet i en vägg eller någonting. Och sen så kan jag skicka in nästa person. Alltid någonting. Ut därifrån. Alltså grejen att Samuel, han var jävligt nära på måtten, det var han. Han var otroligt nära. Det var bara här han började kinga in lite extra. Men den här också, alltså skummet, det är ju det man vill se. Man vill se det här fluffiga, det fina. Han ser ju ut som någon tråkig jävla Hammarbybacken liksom. Alltså det är inte Åre liksom. Det är något riktigt jävla pissigt. Det är det, så får vi se vad nästa person erbjuder. Tjena Samuel. Tjena kingen. Hur gick det? Helt ärligt, jag tror fan det gick bra. Det tror jag. Ja, jag tror fan det. Det trodde jag också. Vad hände då? Det är en svår jury om man säger så. Det är den. Men han är jävla... Vet du vad han klagat på mig för? Berätta. Att mitt skum var fult. Det ser ut som en jävla skidback i Åre. Norge eller vad fan? Alltså att mitt såg ut som tomtens skägg liksom. Ja, jag kan säga att Kasper såg ut som tomten. Med vita skummet i muschen såhär. Fan! Ja, vet du vad? Som jag sa där. Det kan ju bara gå åt helvete. Det kan det. Det kan bara gå åt helvete. Det är sant. All right, Kasper. Börja fett. Välkommen. Tack så fan. Första gången för dig. Vi har en dålig start där. Han har kallat min jävla vagn för kormoj. Alltså. Ja, men kormojen, det är bra att du bommade igen den. Ja, okej. Och klampade hit och ska börja jobba. Ja. Samuel har ju kört. Aden har ju kört. Ja, men exakt. Jag kommer gå igenom sen lite hur det har gått för grabbarna. Men jag tänker så här, har du varit på Apo i Stockholm? Nej, det har inte varit. Nej, det har inte varit. Okej, men då kanske... Det finns en väldigt känd drink där som heter Thai Basil. Okej, jo, men den har jag talat om. Ja. Och det är egentligen det vi ska göra. Här har du min drink. Men den är lite söndermobbad nu efter att både Samuel och Adrian har varit där och pillat. Om du vill smaka på den så får du göra det. Ja, det ska jag göra. Och jag tänker så här, det du har på bordet exakt här. Exakt där då? Ja, exakt. De här beredskapen, det är det du ska använda. Ja. Så tänker jag att du får bara, jag ställer mig här. Ja. Så tänker jag att du berättar bara hur du tänker och sen så smakar vi igen det här kalaset. Jag tänker ju direkt så här, alltså man har ju kollat på de här videorna innan. Det är viktigt att få med alla grejer liksom. För det är rookie mistake. Och jag ska fan inte göra en rookie mistake, även om det är första gången. Här har vi basilikagrejen, citronjuice tror jag. Den jävla gröna kaninblad och lite sprit. Okej. Vi börjar med att... Fan, den var inte alls stark. Eller så var det bara... Vi kör fan en 4 sapphire tror jag. Vi kör en 2 sån här basilikajuice. Ja, så en 4 gin, 2 av sockerlaget. Smack! Det har varit en 3 nu. Ja, 2-3 ungefär. Då. Ja, en 3. En 1, 1,5. Ja, men det där blir nog bra, det där blir bra. Så, smack. Och sen ska jag skaka den här rackan med is, tänkte jag. Vi kör lite mer citronjuice. Lite mer. Vi kör en 2. Tror inte du att det blir lite för sött? Med citronjuice? Eller surt? Nej, det tror jag inte. Smack, och så drar vi lite is i den här rackan. Brukar du skaka grog hemma? Ja, men det gör man lite grann liksom. Ja, vad brukar det bli då? Du får börja för att det är strawberry daiquiri, det blir mojito och lite allt möjligt liksom. Ja. Nice. Så, ska vi se. Vi gör sådär, den där rackaren och där. Och så körde vi fingrarna rakt in i shaken där. Nej, det gjorde vi inte alls. Lägg man den så, eller? Det borde man kunna göra. Det är ju fan samma sak. Eller hur? Fan, det blev lite vätska då. Har jag använt allt? Vad i helvete? Nu jävlar, isen ska ju för fan med. Vi gör så, isen ska med. Och så kör vi på lite extra is om man vill ha kallt. Lite extra is. Man måste ju kolla nivåskillnaden här alltså. Nu tycker jag vi är hemma. Och sen ska vi ha den här spraysprutet här. Oh jävlar alltså. Vilken jävla mix det där, helvete. Det där gick ju fan helt åt skogen alltså. Hur fan ska du... Lägga på grädden utan att det blandas hela jävla drinken. Jag är fan nöjd överlag, alltså, måste jag säga. Det är du. Ja. Jag kan säga att jag inte är nöjd någonstans. Ajajajaj. Alltså någon fulare dricka, det får man fan leta efter. Och jag tror det blir väldigt svårt att hitta kattspia med bajs. Ja, det där såg inte jättevackert ut. Alltså Benjamin, hade jag kommit in till baren och du hade serverat den här, då kan jag säga att jag hade skickat in den lika fort.
Alltså det är någonting positivt i alla fall att du kan hamburgare, för drinkar, det kan du absolut inte. Okej, okej, jag håller med såhär. Visuellt, det är fulast jag. Men jag lovar att den här är riktigt jävla god alltså. Mm. Ja, var lite syrlig. Men den var jävligt lika smaken. Hade det varit lite mindre citronjuice? Får du ändå ge mig? Ja, vet du vad? Vi säger nej, så. Nej, men säkert, du kan gå ut härifrån och så, du behöver inte komma tillbaka. Du, jag kommer tillbaka skriven alltså. Jävla korvgubbe alltså. Jävla du kan gå tillbaka. Alltså. Ja, alltså det var som att dricka bokstavligen kattbia med bajs. Alltså, det är i alla fall positivt att han kan hamburgare, för drinkar det kan han inte göra. Det här, mina vänner, det här är inte en bra start. Hur fan fick man på grädden utan att... Men min blev inte heller bra. Hoppa in här. Ingen skrädde väl vara. Jag körde ner och det bara blandade med groggen. Vet du, jag kan säga, vi såg här i slutet. Du körde gräddparty. Det var mycket grädde. Det var mycket grädde. Ja. Jag tyckte att jag skulle ändå vara lite schysst och börja väldigt lätt. Det är bara att peka och skratta. Det är helt okej. Okay. Jag kan ju säga så här. Om vi går igenom då. Ja. Så har vi min. Ni har ju slukat den lite. Men som man kan se också så är min den enda som har lite fint med grädden här. Sen hade vi ju Adam som klampade in här. Du ska alltid vara så jävla perfekt. Både min är den enda som är fin med grädde. Ja. De här två är minst lika fina. Nej. Kingen, du vet. Det är som att du går in på H&M och så ska du köpa en vit tisha. Och så köper jag en knallvit tisha. Och sen går du in och köper en vit tisha med gula fläckar och något bajs på och säger att de är minst lika fina. Det håller inte. Nej, jag köper inte. Nej. Det. Så har vi Adrian här. Och så har vi Samuel. Och så har vi Katsbjörn med bajs här borta. Hur lyckas man? Du började ändå ganska starkt. Alltså det gjorde du. Det var grädden. Och sen när du kom till grädden, då vet jag inte vad som hände där. Alltså det kan vara det sjukaste jag har sett på länge. Och du tyckte jag gjorde en skidbacke. Vad fan är inte där? Ja, så är det. Kattspel med bajs. Ja. Men era ser ju också ut som... Alltså sju svåra år tillsammans. Jag tycker du överdriver. Ja, alltså helt ärligt. Ja, men såklart. Ni tycker det. Det kommer någon säsongare här från Stockholmsveckan som är lite halvt bakis, vill ha någonting gott att dricka för att den ska vidare sen och ut och borda med sina vänner. Så är du piss liksom. Ja, men hade du blivit så jävla nöjd då? Nej, det hade du inte, Samuel. Det hade du inte. Nej. Nej, exakt. Nej, okay. För det är ju så fult. Ja, berätta nu. Och du där borta. Du ska vara konstnär. Du kan ju lika gärna bomma igen den där jävla skiten. Men alltså ändå. Det är bra. Hallå, om ni jämför de här, de är ju fan hyfsat lika med den. Ja. Det är ju. Ja, alltså så här. Du är blind om inte tänker det. Nej. Jo, okej. Det ser jag säger, det är så här. Nej. Så här, kingen. Skaka den här lite. Och så kan vi... Så gör man bara... Det här. Ja, okej, man kan trycka mindre på det. Exakt. Jag körde ju full jävla Greta i den där. Ja. Vem vann? Vem vann den här rundan? Jag körde 4 centimeter in. Kanske en sexa om man vill ha lite mer krut i skiten. Okay. Jag körde en 3 av sockerlaget. Och jag körde en 3 av citronjuicen. Vad är det för psykning där? Alltså? Adam, jag kan säga att du var helt förskräcklig. När du börjar köra någon jävla free pour med den här. När du bara öppnar den och bara börjar... Så här, du tror att det är någon jävla champagne shower liksom. Jag ville komma åt samma färg och jag blev lurad från vad jag såg inuti den här shaken. Jag vill inte att någon ska vinna för att ni alla är totalt värdelösa. Men jag måste tyvärr utse en vinnare. Och den jag ändå tyckte gjorde bäst jobb, det blir tyvärr Samuel. Vadå tyvärr? Vadå tyvärr? Det blir tyvärr dig som vinner. Så Adrian, du kan ta, din skit. Jag kommer njuta av det. Jag tyckte det var svingod. Du kan ta det där. Jag kan säga också Adrian, han började köra skogen kallar liksom. Han började ta in thai-basilikan i shaken och skaka. Nej. Som att han trodde det var mynta, så han började applådera på den liksom. Aktivera! Aktivera bladen. Kör den, sänk den. Alltså, vet du vad? Den här är så jävla god, den här drinken. Jag hade velat dricka den här. Det blir en jävla massa grädde i den här. Samuel! Grattis till runda. Ja, men tack som fan. Stort tack. Ja, men vi tackar för den här då. Ja, alltså jag tänker att ni var så jävla dåliga så jag får typ göra någonting enklare nästa gång. Fuck you, alltså, nu går vi. För att ni var totalt värdelösa. Ja, nu går vi. Jävla korvgubbar. Alltså. Ja. Grabbarna. De är ju totalt jävla värdelösa. Jag tänkte att vi skulle ändå börja med någonting hyfsat enkelt. En Thai basil, supergott. Men nu tänker jag faktiskt att vi ska göra en annan liten sommardrink. Jag vet att tequila är någonting som är väldigt inne den här sommaren. Så jag tänker faktiskt att vi ska köra en Paloma. Och det jag tänker börja med på det här glaset då egentligen, det är att jag ska faktiskt ta en lime. Och så vill jag göra en liten saltkant. Så det jag tagit är egentligen rosa flingsalt här. Ja. Och sen så ska jag bara blöta den här kanten. Så får man egentligen välja sen om man vill ha med flingsaltet eller inte.
Det här flingsaltet fastnade inte bra alls. Men det här på fan är mig duga, känner jag. Det var inget nice flingsalt som fastnade. Men det vi kommer köra det i en Paloma som sagt. Och det vi kommer göra, vi kommer skaka den här drinken. Och det jag kommer använda mig av, det är faktiskt av 2 centiliter limejuice. Och sen så kommer vi köra på 5 centiliter tequila också. Det vi kör, det är faktiskt en ljus tequila. Kan väl köra mörk om man känner för det. Men vi kommer köra en 5 här, ja. Få lite sting i det hela. Och så kommer vi skaka den här raskan. Väldigt snabb, enkel drink om man vill göra hemma med vännerna. Och den här ska ju också självklart dubbelsilas. Ska vi ta lite is också och fylla upp den. Var lite försiktig så man inte förstör saltkanten. Och sen så för att fylla upp den så kommer vi köra på en pink grapefruit. Grapefruit. Att toppa upp den med liksom. Blanda runt det lite så att det blir lite jämnt fördelat. Det vi ska använda som garnityr, det kommer bli då grapefruit. Och sen så köpte vi en rosmarinskvist, men den här är nog den tröttaste rosmarinen jag har sett på väldigt länge. Stoppa i den lite fint så. Så en Paloma, liten saltkant här om man vill ha. Så får man välja själv om man dricker med saltet eller utan. Jag kommer självklart köra med. Mm. Men det har vi en. Tjena! Tja, paddan. Trevligt. Ja, det är det. Du hade ingen bra start. Nej. Hur känns det? Det känns bra ändå. Det känns ändå bra? Jag förstår ju att jag gjorde väldigt konstiga saker. Ja. Det var lite skumma grejer, ja, faktiskt. Ja. Jag hade väl lite högre förhoppningar på dig. Ja. För att du skulle vara en så kallad konstnär. Precis. Du skulle kunna göra det lite fint. Det ska ändå se respektabelt ut. Men jag tänker, det vi ska göra nu, det är väldigt inne med så här tequila-drinkar ju. Ja. Och det vi ska göra, det är egentligen en Paloma. Så en tequila-baserad drink. Det du kommer behöva använda dig av, det är egentligen det som står här bort, ända vägen hit. Ja, den också då. Och den med. Och här har du min drink. Ja, fin. Mm. Alltså jäkligt fin med det här saltet här ju. Jag smakar lite. Ja. Så du får välja själv om du vill dricka med saltet eller utan saltet. Oh. Det var ju inte bättre med saltet. Det var det ju inte. Ja, men den är lite, det är lite pang. Det är pang i den här. Mm. Absolut. Mamma hade älskat den, men inte jag. Nej, men du gillar med lite sådana här fjortisdrinkar. Det ska vara juicer och skit. Ja, det gör jag ju. Det ska inte smaka någon sprit. Det är ju det eller liksom en schysst öl. Hur tänker du? Vi börjar som vanligt med det här. Tequila. Det här ska man ju akta sig för. Det här är ju farliga grejer. Ta av korken först. Det är en bra idé. Ja, men det kan vara snyggt liksom. Ja, då kör vi i en 4 där igen. Det kanske blir några 4 idag, men vi får se. Känner du att det är ett säkert kort liksom, en 4? I och med att tequila är så jäkla starkt och smakar mycket så hade jag nog sagt nej. Men i och med att den där smakar också bara tequila, om jag ska vara ärlig, så tror jag faktiskt att 4 är okej. Okay. Mm. Det tror jag. Det är jättemycket saker här i. Mm. Vad har du använt den här till? Den ligger ju bara här ju. Ah, ja. Vi kör i lite limejuice. Lite limejuice, precis. Det där ska man akta sig för. Det har jag förstått nu. 2 av den tror jag. En 2? Ja, den känner man ändå ganska bekväm. Jag vet. Din är fina, det håller jag med om. Men det här funkar. Lite icy. Lite ice in my veins. Ja, precis. Den. Vi skakar ganska länge så det verkligen marineras här i. Mm. Det såg jag ju på James Bond, Shaken Not Stirred. Är någonting du gillar James Bond eller? Jag älskar James Bond, ja. Men jag skulle ju aldrig beställa in en sån där, vad heter drinken? Dry Martini eller? Exakt, det skulle jag inte göra. Rätt håll på den. Ja. Ja. Nej. Uff. Lite ice. Toppad och fin. Lite rose. Det var rosmarin här va? Ja, precis ja. Ja! Så. Men det känns lite snuskigt där att du tar den här grapefruiten. Smäcka ner den här på, ja, på baren och sen smäcka in den istället för att kanske bara ta en ny liksom. Ny börjar fel. Hygien. Ah. Kan du liksom se lite mellan, du vet, fingrarna? Det är fingrarna. Jag ska i alla fall ge den en smakrom. Ja. Mm. Mm.
Ja, men tack. Tack så mycket. Ja, alltså... Alltså det var väl inte helt bedrövligt. Han var ju väldigt nära på måtten. Alltså otroligt nära. Det var väl bara lite småfel. Och det var väl grapefruiten som var lite sliskig när han smäkade in på marken så att säga. Eller på barbordet. Men egentligen Adrian kom ut starkare nu. Han kanske behövde den utskällningen. Kanske han behövde. All right, man. Benjamin. Hur gick det den här gången då? Det gick bra. Det sa jag förra gången också. Då gick det åt helvete. Men nu gick det faktiskt bra. Så du vet, när man lämnar baren, det är inget hat. Det är inga otroliga kommentarer. Det är fan bara, bra betyg alltså. Tack för mig liksom. Då vet man att fan bra jag gjorde det bra. Jag tror det kommer bra den här ändå. Ja. Jag har ett SC Rock hemma också. Vi får se om det behövs använda nästa gång. Okej. Okay. Jaha ja, Unia. Ja men dra mig baklänges, vad jobbigt. Och kalla mig Herbert. Herbert. Det är för mycket grejer. Tillbaka. Det är för mycket grejer. Jag vill inte. Kom tillbaka. In för helvete. Fan, fixa till den här lite. Du måste se sådär. Ja, vad är det för dryck? Hur känns det? Du vann ju. Ja, det är skitbra. På nöd och näppe. Ja, vet du vad? Jag blev lite arg. För du sa att Benjamin var närmast mått. Ja. Men rätt mått var 4 gin och sen 3-3, eller hur? Ja. Ja. Jag hade 5 gin och sen 3-3. Ja. Ja, du är för fan jag som är närmast. Det var ju... Men Benjamin hade 4-3-2. Ja, du visst lika nära. Ja, exakt. Men jag varför sa att han var närmast då? Ja, men så här, du vann ju kingen. Han failade ju på för att han körde kattbajs med spya liksom. Så du menar att han hade vunnit om han gjorde bättre grejer? Nej, då hade det blivit delad detta plats. Ja, okej. Okay. Ja. Nu kör vi. Något som ingen väldigt inte inne just nu, det är ju tequila-drinkar. Ja, just det. Och det vi ska göra då, det är egentligen en Paloma. Det här är ju min. Mm. Du kan smaka den om du vill. Ja, det ska jag faktiskt göra den här gången. Så att man förstår lite vad det är man jobbar med. Det smakar ju för jävligt. Den är inte god, Kasper. Alltså, jag generellt... Nej, men den är jätteny svinäcklig. Generellt gillar inte tequila. Nej. Så jag gillar inte tequila drinka heller. Men det finns ju några rackare där ute som gillar sånt. Ja. Men det vi ska köra är en Paloma. Och det du behöver det är härifrån. Ända bort till tequilaflaskan. Ja. Så det är bara att dra igång. Det är bara att dra igång. Talk to me, how are you doing this? Vi kommer börja med att isa glaset. Så, nu ska vi ha... Ja, där är jag spriten. Jag bara, fan är den? Gin va? Satan, du har druckit upp hela flaskan nästan. Jag tror det är en 4. Jag kollar noga nu så att jag är rätt här. 4. En 4 tequila. Den här ska ju förmodligen pressas i här. För den är ju inte i drinken. Så då kör vi lite lime juice. Eller? Det är lime, eller? Ja, det är det. Nej, det är inte ett äpple. Ja. Sådär. Lime. Sen så kör vi citrongrejen, en 3. Så en 3 lime juice. En 3 lime juice, 4 tequila. Plus det limet. Exakt. Så cirkus en 4 lime, så 4-4. Ja, typ. Exakt. Jag är fucked up. Jag är fucked up. Jag vet ju vad jag skulle gjort istället. Vad skulle jag göra? Men nej, vad fan gör du? Dum i huvudet eller? Nej! Vad fan gör du? Men jag vet, jag har ju fuckat upp. Nej, men vad fan gör du? Jag har fuckat upp. Nej, men så där kan du inte göra. Jo, det kan jag visst nej, göra. Nej, absolut inte. Varför inte? Men jag det är ju spill. Vad fan, bolaget går ju back. Ja, men då vi försöker jobba med vinst ja, här. Ja, ja, ja. Men vet du vad? Hur tror du Q3-rapporten kommer ja, den kommer se dåligt. Hellre en nöjd kund än att... Ja, men det måste du ändå förstå. Så nu kör vi om här, Kasper. 4 gin. Ingen sparar lite gin också till andra människor. Ja, men jag ska göra min 4. Det finns kvar. Ja. Nej. Alltså, vad fan håller du på med? Vad fan du dricker? Det var ju... Vad fan håller du den på med? Ja, men jag hade lite trevligt igår kväll. Vad fan håller du på du med? Du är fan galen. Då kör vi en 3 här. Nej, alltså det här. Häller du ut där? Det kan jag göra tillbaka, för det var ändå rent där. Mm, men du är så jävla dålig, måste ja, jag och det säga. Vi ska göra med här nu, det gör ju det fel. Vi ska göra så här. Ska vi rulla det här? Sen kör vi is igen. Så. Din jävla pajas. Åh, Jesus Amalia, Kristus. Så. Så. Blanda med den här. Den här är redo för mig redan, tackar. Ligger i den där. Nu tar vi ett fult, äckligt blad som du har
plockat från Gotlands skogar. Därmed, damer och herrar, då har vi min drink. Det ser bra ut alltså. Du känner inte att så här gästen ska få bestämma själv så här, ja men jag vill ha kanske salt eller jag vill inte ha. Du kör ju inte hela glaset så de får ingen valmöjlighet. Det har ju för fan du också gjort. Har jag det? Så svara på frågan igen, har jag det? Ja. Har jag det? Ja. Okej, för vad jag ser med mina ögon så är det ju ingenting. Hela här. Kring vad jag ser med mina ögon så har inte jag någonting där heller. Det är bara att du körde runt hela. Jag går nu. Du kunde inte, nej, nej, du stannar kvar. Nej, men jag är nej, klar. Nej, det där var så in i helvetes dåligt. Alltså, jag tycker inte smaka på den där skiten. Förstår du det? Det var så jävla pissigt. Och du skickar ut det där. Vad? Okej, vänta. Nej, nej. Nej, jag ska smaka. Flytta. Det är identiskt. Det är copy-paste. Det är copy-paste. Flytta på dig. Det är copy-paste. Nej, men lägg. Oh, det där var omoget. Ut! Ut! Alltså, helt ärligt. Samuel. Nej, men jag vet inte vad man ska göra åt den människan. Hur man ska tygla den där jävla hönan. Det går inte. Han är fruktansvärd. Han är fruktansvärd. Jag får ångest över den människan. Vad fan gjorde du där borta? Nej, okay. Alltså, nej, jag hörde vrål, ja, kan jag säga. Jag pressade i en halv lime i drinken. Ja, jag var nära på att göra det. Ja, jag gjorde det. Ja. Och sen så insåg jag, nej, den ska man ju dra runt glaset för sen. Exakt. Så då skickade jag ut drinken i vasken. Och då jävla skrek. Var det då han skrek? Ja! Och bara, vad fan, vi försöker göra vinst i det där jävla bolaget. Det är ju spill. Jag kan säga så här, jag lämnar kvar noll in till dem. Nej, det är helt jävla snusstoppen. Alltså, nej, det är bara några droppar kvar. Vad gjorde du med ginnet? Jag vaskade ju lite. Han bara, kingen, du måste ju lämna kvar lite gin till de andra. När använder du gin? Nej, förlåt. Tequila. Jag tänkte det. Kasper, min gode vän. Nu ska vi se vad du har kokat ihop. Min möjning är väl. Tjena. Och vad fan inte du sen med Samuel? Är det bra? Det är bra. Ja, härligt. Yes, vad har vi framför oss då? Det är en Paloma. Det är en tequila-drink. Gillar du tequila? Ja, för fan tequila om man dratt jävla massa den här veckan. Jag hatar ju tequila. Okej. Men det är egentligen en tequila-drink. Tequila är väldigt populärt nu på sommaren. Ja, jo. Speciellt här på Gotland måste jag säga. Ja, och det är egentligen bara alltså, det här som ska användas. Okej. Samuel, han har inte lämnat så mycket kvar till dig. Oh fan. Är det sabotage här eller vad är det som försiggår? Ja, men det känns lite som det. Jag hörde något skrik där långt bort ifrån i green room. Han gör så att vi går minus på bolaget. Men jag tänker att det är bara att köra din grej. Vad har vi framför oss då? Vi har en Jarana Blanco. En 35% i tequila där. Okej. Nice. Jag tycker att jag börjar med... Min är ju den till höger. Det är din? Ja. Bra. Sorry. Så det är salt lite överallt här alltså. Okej. Wow, jävlar alltså. Det är pang på rödbetan. Det är pang i ballongen på den här alltså. Okej, det första måste jag ju bara lista ut hur fan man ska få på det här saltet på glaset. Någon typ av festmaterial. Jag ser inte jättemycket här. Men man kan rubba den här lime så det fastnar. Ska vi prova med det? Mm. Runt om så. Det är inte så mycket på insidan. Åh fan, det fastnar inte jättemycket på det. Ja, men det är godkänt. Ja, men det där var ändå... Ja, men det är godkänt. Okej. Bra. Nu har vi det. Nu låter vi sitta där. Nu går vi på. Det här måste ju vara typ en tvåa, kanske. Jag skulle nog fan använda en femma i det där glaset om jag ska vara helt ärlig. Mm. Kanske en sexa till och med. Det där kanske är en trea skulle jag säga, ganska exakt där. Men jag skulle inte... Men vad tänkte du? Du ville egentligen köra en... Jag ville egentligen köra en... femma, tror jag. Ja, okej. Men vi säger då en femma, för det är en lite sabotage från Samuel. Ja. Vet du vad? Vi säger fan en sexa, för den där var rätt bra tryck i. Vi säger en sexa, ja. Så. Den ska skakas med is, men den ska inte... Wow, nu tar vi det lugnt här. Vi kör en tvåa smack. Så ska vi skära upp en liten snygg slice. Du kör en halva där, alltså. Man vill ju typ, alltså. Ja, men du får köra lite som du känner för. Lägger den där till senare, så ska vi toppa med. Snyggt. Ja, förberedelse inför. Exakt. Ja, men det gillar vi. Man har lite finger överallt. Den är ju inte jätterosa. Jag vill nog ha i lite mer, tror jag. Vad ska vi säga då? Det är 200 ml i den här rackan. Jag vill nog köra i lite mer än en deciliter vill jag nog köra i. Så vi knäpper en ny rackare och ställer den nere. Ungefär lite mer än en deciliter kör vi. Ungefär. Ja. Så kör vi lite is i den här. Fan, nej, den ska ju fan inte skakas. Helvete, den ska ju i efterdrinken. Den här ska inte skakas. Ska den skakas eller inte? Vi lär runt den här rackan. Med lite is. Och sen får jag toppa med lite mer, för annars finner jag i kolsyra. Jag vet fan hur det blir när man skakar den här rackaren, det kan jag säga. Det kommer inte hända mig alltså. Still inte spilla här. Jag känns som att jag kör en liten... Så, snyggt. Det är inget is i de där rackarna. Ställer den där. Smack, sen toppar vi med lite mer här. Kolsyran försvann ju. Jag rör det försiktigt, men... Så, och så har vi min snygga grapefruktskiva där.
Och så kör vi lite rosmarin. Ja. Jag tror det är rosmarin i alla fall. Ja, men det är det. Du, jag ska smaka på den här. Ja, kör på det. Ska jag göra. Jag får ha åtanke nu att... Det fanns inte jättemycket tequila. Nej. Fan, men den var ju god. Men jag kommer ha det i åtanke också. Ja. Så det kan du... Det kan vara lugnt. Vill du smaka på den eller? Ja, men jag kan ta med ett prov. Ja, okej. Vad heter den här drinken, sa vi? Fick lite kvist här. Okej, vad fan. Paloma. Paloma. Jag är fan jävligt nöjd med min insats i alla fall, det måste jag säga. Det blev lite kontakt med toniken där. Tackar så mycket. Grymt. Fan vad nice. Det är nästan så jag börjar kalla dig för hamburgergubben snart. Alltså. Ja, för fan. Säga. Ja, grymt. Nu har jag ett problem här. Det är ju så att den som var totalt sämst av alla här, det var ju Benjamin. Han var ju totalt sämst. Han var ju helt totalt värdelös. Och jag förstår att han hade... Åh, jävla i helvete. Jag förstår att han hade lite tequila. Det köper jag, för att Samuel, han gjorde bort sig som vanligt. Men Benjamin glömde is. Han hällde i den här jäveln i shaken och skulle börja skaka. Och det var när jag får bli vulkanutbrott här. Jag fick kvist i munnen. Men när Benjamin hälsade på mig så flög det ner en liten muta här. Det kommer bli svårt att kunna motivera att han vinner. Jag gillar mutor. Jag tar emot mutor. Så jag ska se hur jag löser det här. Jag tror att de andra kommer bli lite förbannade. Men jag tänker att jag löser det. Jag löser det. Det är inte så mycket salt på de här glasen. Vad händer här då? Vi börjar med min här, ja. En Paloma. Och sen så går vi över till Adrian. Och så har vi Benjamin där borta. Varför kollar du på mig sådär? Ingenting. Men det jag kan säga är så här, måtten i alla fall. Det man skulle göra, man skulle ta en limeskiva, dra runt den och sen så få lite salt på. Oh, nice, det gjorde jag. Ja. Jag med. Ja. Och sen så då skulle vi köra egentligen en femma tequila. Ja, det var det för jävla sabotage. Det fanns ingenting kvar när jag kom in till. Ja, men så, och Samuel, du gjorde bort dig. Det gjorde du. Du gjorde ju så att bolaget gick minus i vinst. Och sen så skulle vi egentligen bara, man skakar upp den. Toppar upp med... Men bara, hur mycket citron? En tvåa. Och sen så bara toppar upp med den här jäveln. Smacka in lite sånt och smacka in den här från gatan liksom. Och sen så isa upp glaset. Samuel, du gjorde bort dig totalt. Du kommer tyvärr inte ha någon chans här. Adrian och Benjamin. Den var svår. Den var svår där. Det var salt och fastna och sådär. Hade de samma mått? Vi hade 4-2 vet jag. 4-2. Och Benjamin sa att han skulle ha en femma. Men han kunde bara hälla in i en trea för det var det du lämnade kvart. Vet du vad? Vi säger fan en sexa för den där var ett bra tryck. Ja, och sen så tog han en, om jag minns rätt, så var det en tvåa av den. Så Benjamin skulle egentligen vara prick på måtten. Sen kanske inte var momenten som var helt perfekta där. Men den som är vinnare av det här, det är faktiskt inte mindre än burgarfett Benjamin. Oj! Så ja, snyggt! Bra. Ja, okej då. Ja, viktig den här alltså. Ja, jag tar min drink. Jag tar min också. Den är inte god. Det är för jävligt. Det smakar ju... Det var inte gott. Personen som beställer in det här på klubben här. Den är ju... Någonting inte... Hur många centiliter hade du i av... Eller du måste ju fan ta halva flaskan. Nej, jag tog en fyra. Jag vill egentligen bara, sen så hälla han ut. 4-3. Häller du drinken? Ja, så börjar han om. För jag pressar i en halv limeklyfta i den där shaken. Han pressade den här också. Man får inte börja om. Nej, det får man inte. Det var det för jävla fusk. Nu går jag. Men jag vill bara säga lite, okej, Samuel går. Ja. Jag vill bara säga lite så här att den som gjorde mest fel på momenten faktiskt, det var ju dock Benjamin, men han är ändå vinnaren. Jag vill bara att ni ska veta om det. Jag vet någonting här, tror jag. Nej. Vi går vidare. Vi går vidare. Nej, grabbar, nu går vi. Ja, nu går vi. Så väl. Jag kan säga det här, boys. Jag bjuckar på några grogg sen faktiskt. Ja, Samuel, ett poäng. Benjamin, ett poäng. Med muta, han gav ju mig en röding rakt ner i fickan. Det är trevligt. Egentligen så skulle nog Adrian ha vunnit den. Men som sagt, jag tar emot mutor. Men jag tänker att de alla tre är ju bedrövliga. Så vi ska göra någonting enkelt nu faktiskt. Det vi ska göra, det är faktiskt en spagliato. Jag vet inte exakt vilket årtal det var. Men det var ju någon kille som skulle göra en Negroni. Men tog fel flaska. Och tog då, bubbel. Så spagliato, det betyder ju, om jag minns rätt nu, jag kan ha fel. Ni får gärna kommentera där nere. Men det betyder nog misstag. Så vi har gjort Negroni innan, så jag tänker att vi kör på en spagliato. Jag kommer isa den här drinken faktiskt. Och så kommer jag faktiskt börja med bubbel. Så att det får sätta sig. Så jag kommer börja med bubbel och hälla upp det. Och sen så kommer vi köra på en trea Campari här, ja. Och en trea röd vermutt. Kommer jag toppa lite mer med bubbel.
kommer jag att köra på. Typ där, så att det inte, så att det ändå blir en liten jämnkant. Och röra om den lite. Det går väldigt fort att göra, man kan göra den på flera olika sätt. Man kan även som garnityr ha en liten apelsinskiva och lägga i. Vi har inte det idag, så vi kommer inte köra på det. Så vi kommer bara köra så här väldigt enkelt och lätt. En spagliato på rocksglas med is. Yes, hello sir! Tjena, Panda! Nice to meet you! Tjena, hello! Tja, tja, tja! Det vi ska göra idag, det är faktiskt en spagliato. Ja, har jag aldrig druckit innan. Har du druckit en Negroni? Ja, det har jag. Ja, det är väldigt likt. Man byter egentligen bara ut typ en komponent där. Okej. Okay. Vi kommer göra den väldigt enkel, så vi kommer inte köra någon garnityr, för att ni alla är totalt värdelösa. Ja, men det vet jag. Så vi gör det väldigt enkelt. Vi kommer bara köra is och sen så använd på ett rocksglas liksom. Det är där du behöver använda det. Ja, så här tänker jag att vi ska köra mycket på måtten. Mycket på måtten. Så att det blir korrekt. Okej. Okay. Jag smakar lite på den här. Ja, men kör. Tyckte det låter kryp i, men det, jag såg mig fel bara. Det lägger inget kryp där, kringen. Oh. Bäskt. Som baken. Mm. Men, absolut. Men det är det när man dricker Negroni, det är lite bäskt. Är jag på rätt humör, då går den ner. Det är det gör den. Jag ser att du har använt den här sidan av glaset. Är du säker? Ja, det är jag. 100%. Oh, det luktar, är det den här som luktar så jäkla konstigt? Ja, det var den. Ja, men vi tar en shaker. För det ligger framme på bordet. Så, vi tar lite is i. För, alltså finns det någon drink som man dricker varm? Det finns det ju inte, nej. Eller? Varm och varm, det finns ju drinkar som du inte dricker med is alls. Nej, precis, exakt, exakt. Men de kan ju då vara rörda eller skakade. Det här är ju en kava. Den ska man inte skaka. För då vet jag att det är poff. Då flyger det som bara den. Den här då på 15% alkohol. Luktar ju som bara den. Tvåa den. En tvåa. Ja. Mm. Så. Hur mycket procent är den här på? 25. Vi kör en trea av den. Du är tyst. Ja, jag sitter väl bara och kollar vad du gör. Ja, precis. Shaka. Nu kom det lite salt här i, så jag sköljer ur den här. Så. Alltså det känns ändå som att du är ganska snäll mot oss. Alltså det är ju inte jättesvåra drinkar, så vill jag ändå säga. Nej, men jag tänker att det är två nybörjare. Jag vill ändå vara lite schysst. Jäkligt schysst faktiskt. Men jag tänker också så att det, jag förstår inte heller vad ni håller på med. Och ja, men Kasper, det är svårt att undvika att det blir liksom dumhet och det blir konstiga saker. Det är, ja, det är inte lika utbildare som dig. Däremot så, jag har ju svårt att köpa förra rundan där. Jag kände ju att det var någonting som var lite lurt. Sen vad du och Benjamin gjorde för deals, det är mellan er. Och jag kan inte säga så jättemycket egentligen. Jag kan börja mitt bästa, that's it. Mm. Så det är precis vad jag kommer att göra idag också. Så vi toppar med lite fantastiskt fin dignitat. Ja, en lite torr kava. Just det, man måste... Det som skrämmer mig lite, det är ju en viss färgskillnad. Ja. Jag får lite av en ombre, vilket jag tycker är coolt. Men det kanske inte är rätt jag för den här drinken. Jag skiter fullständigt i om du tycker det är coolt eller inte. Jag förstår inte, pratar ni i svenska i Skåne eller inte? Ja, det blandas ju ihop med mycket danska, folk tycker det. Ja, det förstår jag. För att du lyssnade ju uppenbarligen inte på vad jag sa. Jag sa, det är det här du ska använda. Och så pekade jag bara på de här tre ingredienserna. Sen varför du plockar upp shaken här, det vet jag inte varför du plockar upp den. Det vet inte jag heller. Nej, det vet jag inte heller. För det var, det här ska du använda. Ja. Och hur, den här som är på vänster kant. Ja, jag förstår inte hur du fick tag i den. Vet du vad? Till mitt försvar. Allt på bordet ska användas. Ja, men det här bordet, det går ju som ett U. Ja. Så då kan du väl ta lite av den här jävla bonsai-trädet där. Vi kan stå hela dagen här och tjafsa om detta. Du har alltid rätt. Så är det bara. Så ja, varsågod och smaka. Ja. Ut. Så river han hela haket också. Idiotjäveln. Jag förstår inte egentligen om jag var otydlig. Jag pekar här. Det är det här vi ska använda. Och så ska han börja göra något annat. Jag förstår mig inte på. Jag vet inte vad jag ska göra. Det här jävla... Det här kommer gå till helvete. Det kommer gå till helvete. Vad hände? Vad hände? Vad hände? Vad hände? Beginner's mistake. Du kommer här och gråter alltså. Ja, jag gråter på riktigt faktiskt. Nej. Jag säger bara en sak. Ja. Allt på bordet ska användas. Det här kommer jag få leva med för alltid.
Det är så pass alltså. Det är så pass alltså. Vet du vad han gjorde? Nej. Han spottade min drink. Kom in med din jävel. Har vi problem med varandra, Kasper? Jag känner någon sorts kemi här. Ja. Flörtar du med mig? Kom ner med dig. Flörtar du med mig? Kom ner med dig. Rita nej, med. Kom ner. Flörtar du med mig? Kom ner. Kom ner. Kom ner. Ja! Håll inte på att förstöra min bar, förstår du? Hoppa okay. Upp och skit. Ja, nu är det här. En Negroni. Nej, du har druckit en Negroni. Ja, det är så jävla äckligt. Oh, fan. Tycker du den? Jag tycker faktiskt Negroni är ganska gott. Man sitter där ja, på... Men dina smaklökar behöver sitter där, kollas man, upp. Man sitter där på en bar, kanske röker en cigarr, sitter där med polarna. Det har aldrig hänt, Kasper. Det har aldrig hänt. Ja. Okej, okay. Allt som är på bordet ska användas. Det nu. Vi kommer att använda, det är de här tre ingredienserna. Och vi ska inte göra Negroni, vi ska göra spagliato. Okej. Okay. Det är typ som en Negroni, fast ändå inte. Ja. Men så det är detta vi ska använda, yes. Så det är bara att köra på. Åh, oh, okej. Okay. Jag ska inte använda det här va? Inte det här. Det brukar säga. Kör igång. Men lägg av nu. Du brukar förut ta så här. Det här ska du använda. Men så jag, då antar jag att det här kommer inte användas. Kör igång! Ska det här användas? Ska, kör igång! Det är jävligt fult att du inte säger. Fast inte alls, för jag har redan gestikulerat och sagt vad som ska användas. Nu har du där så. Ha, sa han att det här ska användas? Ja, har du sagt eller inte? Ja. Vet du vad, det luktar Negroni. Alltså ibland har man bara IQ 1000. All right. Nu ska vi se då. Det står bitter på den här. Sen vet inte jag om den är alltså angus. Alltså jag kan säga så här. Ja. Att när jag står här och ni håller på. Jag kan säga att jag är angus. Aha, okej. Okay. Ja, jag är angus. Okej, okay, lyssna på mig nu. Hör du mig? Vi kommer köra en trea av Martinin. Du snackar om IQ 100, jag ser IQ 0. Kör lite lätt is där bara för att. Sen kommer vi köra en tvåa Campari. Alltså det är bra Samuel att du inte är någon jävla järnforskare eller någon raketforskare, det kan jag säga. Vadå då? Nej, för du klarar inte av att göra det här. Har jag gjort fel nu? Nej, men jag säger bara att du klarar inte av att göra drinkar, så det är bra att du... Men vadå, men du kan inte säga sådär när jag står och håller på här. Men du tror att jag står ju försöker. Nej, men du tror att du gör drinkar ett någon jävla quantum physics liksom. Lägg av. Varför låter det så här? Är det kolsyra eller? Nej. Ja, alltså jag orkar inte. Nej, du, det är inte jag nej, heller. Nej, du har varit så jävla otrevlig då. Jag vet inte, jag vet på riktigt inte vad det är jag har gjort för fel. Så vet du vad, om du ska gråta, då kan du gå och göra det där borta. Kör vi toppa med lite King Kong. Dignitas. Men alltså, lägg av. Kolla på dem, innan du smakar, kolla på dem. Kolla på dem. Mm. Och så ta ett steg bak här med mig. Smaken. Exakt. Ja, jag vet. Så kolla på dem. Oh, men kolla. Okay, vet kolla vad? På ja. Dem. Mm. Ja. Men Kasper, vad smakar det då? Det skiter jag. Okej, okay, vänta. Glöm inte. Okej. Vad händer om du kommer in en blind person hit och bara, "Ah, fan, var det god." Men det spelar bara, väl ingen roll om personen är blind. Om det är den beställning, det är den jag ska få. Fast det verkar göra det för du säger att det ska se fint ut. Om det kommer in en blind person och beställer en vanlig billis, men jag är en billis med ananas på. Ja. Det är inte samma skit. Ja, men det är inte ananas. Det är inte samma skit. Var jag otydlig i mitt språk när jag sa det är det här som ska användas. Det är det här. Det här. Alltså, så gjorde jag flera gånger. Ett flertal gånger så här. Jaha, så det skulle inte användas säkert. Nej, inte någon jävla stans. Jag förstår inte var du fick den. Det var, jag pekar så här. Du, ska jag stå som en jävla flygvärdinna så här? Ja, vet du vad? Jag pekar på utgången här. Där är utgången. Du är en ful fisk, Kasper, vet du det? Du är en ful fisk. Aha. Ja. Hör du det? Det är jag va. En jävla jädda. Det är jag va. Ja. Gå ut. Peta inte på mig. Du är värdelös, förstår du det? Ja. Ja, det är bra. Alltså, det är bara ja, det är onödigt med disk för mig. Jag vet inte om du såg innan, men jag grät ju lite när jag kom hit. Ja, jag vet. Okej, jag har en jättegenuin och viktig fråga. Ja. Shaker. Ja. Ja. Du med? Ja, ja! Nej, och den jävla fittan. Ja, ja jag säger, jag bara, vänta lite nu, du brukar säga allt som på bordet ska användas. Jag sa samma sak, och han bara, det går som ett U här. Och han bara, okej, var jag otydlig eller? Och jag bara, vadå? Nej. Så jag shakade.
och jag fick en utskärning för det. Men jag smakade Kasper smaka min, det smakar identiskt. Ja. Och då sa jag, han bara, ja, men ser du hur de ser ut? Jag bara, men då sa jag så här. Vad händer om det kommer in en blind person här då? Exakt. Det kommer inte känna någon skillnad. Nej, nej. Jag ska spruta ner med det jävla gräddet. Kan du ställa? Jag ska göra. Nu har jag faktiskt inga fler SC-rockar med den här Kasper. Så nu är det bara full on. Ja, men jag tackar jag tackar för rödingen. Ja. Gjorde jag. Du fick ett startpoäng. Ja. Men jag kan säga så här. Du kan nog inte vara sämre än de andra två, Martin. Ja, det hoppas jag fan inte. Det här är ju min. Gillar du Negroni förresten? Jag älskar Negroni. Ja, vi ska ju en spagliato om du vet vad det är. Fan, jag har hört talas om det, men jag har inte druckit den. Det är ju typ som en Negroni, fast man byter ut en komponent. Men vad fan, det är... Okej. Ja. All right. Ja, men det är liknande. Absolut. Ja, exakt. Ja. Så det är det här du ska använda dig utav. Ja. Och så är det bara att köra igång. All right. Det här, okej. Okay. Och då ser jag ju direkt att vi har ju ingen shaker där, eftersom du sa liksom så. Intressant. Vi börjar med att fylla upp glas med is. Ja. Vi börjar med. Vill inte få med så mycket vätska. Man vill ju inte ha massa vatten i drinken som sprutar liksom. Så. Vi kör en trea martini. Smack. Kör vi. En trea Campari också. Jag vill köra en fyra Campari. Så, okej. Det är det här momentet. Den ska ju inte skikta sig här nu, säger jag. Så vi får se hur vi löser det här alltså. Jag kör en liten topping här alltså. Ja. Han kommer gå efter måtten alltså. Mm. Vi kör en femma kava kör vi. Jag hittas inte. Lite grann i alla fall. Jag är klar där alltså. Ja. Det är de måtten jag har. Jag är klar. Ja, men jag tackar. Topping Kasper. Tack så mycket. Tack så fan. Grymt. Ja, men jag är stolt. Jag är stolt över Benjamin. Han gjorde bra. Han var väldigt nära. Han var nära på en 3-3. Jag tror att han övertänker mycket också. För att han började hälla upp kava i det här. Men jag är stolt över det. Jag är stolt. Hello brother. All right boys. Tjena. Jag tycker det gick bra alltså. Han gick ju bara på botten där. Skakade du? Nej, jag skakade inte. Skakade du? Ja, båda vi skakade. Vi båda skakade. Nej. Jo. Va? Men han lurar oss. Han lurar oss, den jävla jäddan alltså. Det är så alltså? Ja, för han säger vanligtvis allt som står på bordet ska användas. Jag bara, all right. Ja, men det sa till mig också. Mm. Men shaker stod ju lite mer till vänster nu. Jag tyckte den stod på bordet. Jag tyckte också den stod på bordet. Ah, den stod på mattan. Exakt. Han står och dricker grädde så. Okej. Tjena! Snyggt! Laid back, grabbar. Laid back, snyggt. Yeah! Ja, men det vi skulle göra då, det var ju en spagliato. Ett misstag skulle vi göra. Ja, ett misstag. Och jag kan säga att folk gjorde misstag utav dess like. All right. Jag pekade ju ett flertal gånger att det är det här vi ska använda. Vissa idioter, de skulle börja... Du pekar inte någonstans, jag bara säger det. Repris, tack. Repris på det här. Det är där du behöver använda det. Allt som är bordet ska användas. Det nu. Vi kommer använda, det är de här två ingredienserna. Men så det är detta vi ska använda, yes. Så det är bara att köra på. Men i alla fall, jag pekade ett flertal gånger på att det är det här vi ska använda. Vissa idioter, de tänkte att ja, men jag gör min egna grej. Finns det idioter? Ja, stäng ner den där isbit. Som skulle börja, och sen det är så jävla vidigt att du stoppar tassarna ner i isen. Jag vill bara säga det. Nej, jag såg din tass. Hygien. Jag såg din tass gå rakt ner. Ja, kom till poängen. Vad är måtten? Måtten är 3. Yes, det gjorde jag. Okej, det gjorde jag. 3. Och egentligen det jag gjorde var att jag fyllde upp det med is, hällde i kava först, hällde i grejerna och sen så hällde jag på kava igen. Så kavamåttet, det är inget egentligen mått, utan det var det här vi kikade på och att man gjorde rätt. Ni som skakade, jag hoppas att ni skakar i era huvuden också så att det kommer till rätta. Så jag tror tyvärr att det finns en solklar vinnare här som använde det man skulle göra och gjorde det rätt. Och det är Benjamin här. Yes, ja, alltså, ja. Yes! Ja. Jag bara säger att jag känner mig lurad. Ja, jag känner mig också lurad. Du är så jävla ful, vet du det? För exakt. Vet du vad? Du säger alltid, allt som är på bordet ska användas. Och så står jag här. Och så frågar jag bara, ska man användas? Vad var det jag sa? Jag står och viftar som en jävla flygvärdina. Yeah, but you know American African people, you know. Det var liksom... Men det var det här. Du stod inte så där. Nu sänker vi skiten, sa man. Ja. Som män. Adrian. Alltså, det är så... Jag tycker jag sänker det här med. Nej. My man. Skål på er. Nej, men vad fan! Du dricker din egna skit du har gjort. Så det är ditt straff. Nej, men alltså det smakar ju... Men det är du som har gjort det. Det är du som har gjort den, sa vi. Så du dricker din skit. Får jag bara säga något? Den smakar som din. Det gör den. Äckligt. Då ska det smaka gott. Åh, fy fan alltså. Har ni problem att sänka? Ja, alltså snälla. Vad är det för jävla mesar? Vad är det för mesar som står här? Alltså, fuck off, vad äckligt.
Det är väl som inte jag går härifrån. Inte gillar den grå, det märker jag. Ja, jag går härifrån. Diska den här skeden. Jag ryser, det är så jävla äckligt. Det är så jävla äckligt. Jag kan säga såhär. Det är 1 poäng till Samuel, det är 2 poäng till Benjamin och det är 0 poäng till Adrian. Ja. Det är fortfarande 2 drinkar kvar. Det är en drink och sen så är det en egen. Adrian, du har fortfarande chans att få 2 poäng. Ja. Så du är på delad etta plats med Benjamin. Ja. Och då kör vi någon utslagningsmetod där. Ja. Ja. Samuel, du har fortfarande chans att få ett till poäng där och komma ikapp Benjamin. Men om Benjamin vinner nästa, då är det nog tyvärr kört för er. Så det finns fortfarande chans för er att vinna. Det är Mysterious Prize. Lyssna riktigt jävla. Nästa rund då. Nu ska du se lite mellan fingrarna, fattar du? Jag ska se mellan tassarna. Grabbar, vad fan håller ni på med? Vad gör ni? Nej, vi snackar bara. Ja, bra. Det är, ja, är slutsnackat nu här. Ja, ja bra. Nu går vi härifrån. Grabbar, personer. Damer och herrar, det vi ska göra är faktiskt en spicy margarita. Väldigt populär drink bland ungdomarna. Även en tequila drink. Den här drinken jag såg en annan youtuber, David heter han, som hade gjort egen. Han använde inte någon tabasco utan det var någon ganska cool grej. Han hade tagit tequila och så hade han lagt in såna här chilis i. Jag tänkte, jävlar, det där ser fan häftigt. Så jag tänkte att ja, men den här är inspirerad från han faktiskt, David Kringlund tror jag han heter. Om jag kommer ihåg rätt. Så det är egentligen hans recept vi ska köra på. Så det tyckte jag var jävligt fett. Men den här ska vi göra en liten kant på också. Så jag tänker att vi kommer börja med det. En liten kant här. Och så körde han tahini-krydda. Och de med måtten han körde på, det var en 2 citronjuice. En 2 trippelsäck. Jag har faktiskt aldrig gjort en spicy margarita så här, utan jag har gjort mer så här klassiskt sätt. Men det var jävligt snyggt som han gjorde det. Så den här, det jag gjort är egentligen bara, jag har tagit en vit tequila. Skifflat ner lite röd chili och sen så har jag väl smakat utifrån det och försökt skifta den så att den blir så bra som möjligt så att den inte blir så, ja, men så stark så att det blir odrickbart. Så det vi kommer köra här, det är en 4. Man kan brukar köra ett martiniglas på det. Men han körde ett rocksglas. Det var jävligt snyggt också. Då. Hallå. Fitt geting. Man down vart det. 2 torkade limeblad. Det blir lite snyggt. Sådär. Så en spicy margarita på rocksglas. Bakåtlutat, snyggt. Jävligt bakåtlutat kan jag säga. Satan bara, satan. Så jävla Avicii Grish, Leidberg Avicii Grish här. Den är bra. Tack för glädjen också. Jävligt schyssta. Ja, det är fan mina. Jag håller av. Everything on the table will be used. Ja, så det här ska vi använda. Och nu ser jag att de ligger på mattan. Du sa till mig innan, de ligger på mattan. De ligger på träd. Snälla säg, alltså Kasper, jag gestikulerade nyss med armarna. Alltså jag gestikulerade nyss med armarna. En gång till, bara visualisera. Ja, en gång till. Det här ska användas. Ja. Spicy margarita, har du druckit den någon gång? Aldrig någonsin. Som sagt, det här är för min mamma. Shout out Marie Florén. Vi smakar. Det är en fin drink. Tackar. Alltså, otroligt fin. Woho! Inte liksom stark alkohol, men lite krut. Lite hetta. Men typ gott. Det var nästan lite sött också med chiliflakesarna. Den är bra. Är det alkohol i? Ja. Jag smakar ingen alkohol. Mm, men det är alkohol i. Det är helt otroligt. Men jag tror nog att jag ska kunna sätta det här helt okej. Okay. Mm. Men spicy margarita, det är egentligen en tequila-baserad drink. Ja, det är det. Egentligen man brukar använda lite tabasco i och så vidare. Men jag såg en annan youtuber göra den här drinken. Och då gjorde han så där faktiskt. Och jag tyckte det såg jävligt coolt ut. Ja, men då så. Så jag tänkte att jag gav han en liten shoutout. Och så tänkte jag att men det är så vi ska köra. Men det var gott. Så han ska tumma upp på den. Vad är det här för något? Ja, men det är typ säck. Lite som kontrå, apelsinlikör kan man säga. Okej, okay, så det här är exakt. Jaja. Mm. Men jag kör igång då. Ja, det är bara så, Tom, ta för dig. This is going to be used. Du behöver lite kort på isen. Ja, att, det går att hämta. Det är bra om, exakt, om vi fyller på lite sen till de andra aktörerna. Så det ändå blir jämnt. Det är ofta det kan bli lite oschysst här. Benen fick ju slut på tequila och ändå så vann han, jag vet inte hur. Jag kör en 2 på den. Vad tycker du om min Charlie Sheen-skjorta förresten? Den är jävligt snygg. Du vet, jag är big. Vad heter serien?
Two and a half men. Two and a half men, fem. Nu har jag inte sett den sedan jag var 12, tror jag. Men Charlie Sheen, Mikael Hjälte. Vi behöver fler som honom. Det vill han och Mikael Persbrandt. Exakt, det är de två. En två av den här läskiga chili... Var det tequila? Ja. Ja, det var det. Exakt. Uff. Man smakar inte tequilan i drinken. Det är ju helt otroligt. Så jag vet inte hur du har lyckats med det här. Men det är jäkligt bra jobbat. En två av den också. Två, två, två. Jag tror nästan att vi döljer tequilan genom att slå de här ganska lika. Så att, vet du vad? Jag kör nog en trea på de här två. Man vill ändå ha lite sprit och det får man från både tequilan. Så 2-3-2. Nej, jag är inte färdig. Så 3-3-2. Ja. 3-3-2. Ja. Låt mig bara smaka en gång till här. Åh! Satan! Vi kör 3-3. Det gör vi. 3-3-3. 3 minuter. Lite för mycket där, så att jag vaskar inte allt, jag vaskar bara... lite grann. Oh my god, what the fuck? Varför häller du isen? Du har en vask precis där! Varför häller du isen? Förlåt. Genuint massa förlåt. Det what inte... the fuck? Jag vet. Det var dumt. Förlåt. Ja, men du har en vask där. Jag vet. Ja, alltså fuck me, alltså, vad fan gör du? Du är ju helt bakom flätet. Okej, du har blivit mutad av Samuel Benjamin. Vad har jag som jag kan ge till dig? Jag har inte blivit mutad. Du ljuger så jävla mycket, Kasper. Jag vet att folk har dummat sig här. Och det, ja, det känns ju skit. Det gör det. Så, snyggt. Det är ingen som slickar glaset så. Så jag kör ju bara den där. Japp, chop chop. Oj, vad lätt den kom av. Men okej, bara för att jag är helt ny i programmet. Kan du snälla bortse det jag gjorde där? Är det möjligt? Jag vet inte. Det där är bara... Kliver hälsoinspektionen in här, då ryker hela stället, kan jag säga. Ja, det gör den ju. Jag har ingen is. Jo, kringen här har ju ja, men... is utav fan. Okej. Okay. Här ska jag med eller ska jag hjälpa? Nej, men proffset får liksom jobba lite. Stopp. Nu går det overboard här liksom. Not one. But, vänta, dina är runda. Varför inte mina är? Ja, men du kan ju välja själv. Vet du vad? Det är tråkigt att ha samma sak. Vi kör en halv. Vi kör en hel, så att säga. Och allt har använts på bordet. Vilket är ju din signatur egentligen. Allt som är på bordet ska användas. Måtten, Daniel. De är inte helt korrekta. Nej. Det är de inte. Det vill jag bara att du ska ta med dig. Det gör jag. Och så vill jag att du tänker på hygienen. Alltså fram... Precis, det där. Men kan inte vi... Framöver. Jag är helt ny på det. Snälla. Vad har du erbjuda? Skit i kameran. Alltså. Vad har du erbjuda? Vad vill du ha? Nej, men kom inte erbjudande. Så här, 500 spänn swish. Det är så jävla tråkigt. Pengar finns. Men det är ju ovärderligt. Man säger som en Wolf of Farsta tavla. Bara för det. Fattar du vad fet i din nya lägenhet på Strandvägen? Alltså den kommer att lysa. Jag kommer att göra värsta jäkla ramen på den. Kom igen. Jag kan se bort det. Yes. Jag kan se bort det. Okej, tack. Ja. Ja, men tackar. Vi är klara. Ja, men det är väl det. Får jag smaka på min ring? Absolut. Ska du smaka på den? Ja, men det kan jag. Ska du ta och smaka på den? Vad är den? Hettan är där. Ja. Det gillar jag. Det är bra med hetta. Det är bra också att du bara tar halva kanten. Så att man får välja själv lite man vill ha. Mm, det är lite skillnad. Det är lite skillnad. Men det är också för att du gjorde fel på måtten. Ja. Men så här. Jag hade blivit lite missnöjd om jag hade fått in den. Men inte så grovt. Precis. Jag hade nog inte varit en Karen och klaga. Nej. Det hade nog inte varit. Men jag... Jag hade nog bara tänkt att det är någon nybörjare. Oavsett hur det går sen, jag kommer sänka den. Oavsett hur det går. Vår deal är ju bara för det här misstaget. Så att, var inte för snäll nu. Nej. Ja. Men... Ja, men jag tackar. Tack så fan. Jag tackar så mycket. Pleasure to work with you. Bye bye. Ja, alltså nu fan... Jag går i plus då. Jag har fått en 500-lapp. Ska få en tavla ifrån Adrian. Det är nice. Jag hoppas att Samuel också kan erbjuda mig någonting. Kanske är det sexan. Jag vet inte. Kom här bara. Kom här. Satan. Det... Ja, görs va? Det görs. Kan vi bara bli vänner nu någon gång? Ja, men vad vill du få sagt? Nej, men jag känner att just det här, den här säsongen, så känner jag att du har något agg mot mig. Det har jag inte. Jag känner det. Jag undrar om det är någonting som så här, det är din finns osagt som så här, det är din upplevelse. Jag respekterar det. Ja. Och det får väl vara så. Ja. Ja, vad är det vi ska göra? En spicy margarita. En spicy margarita. Ja.
Det här är min drink, det här är Adrians. Och det här, ja, det är det du ska använda dig utav. Yes sir, yes sir. Den här ska shakeas för det här står här. Okej, okay. Spicy margarita. Har du druckit någon? Ja, men det har jag faktiskt gjort. Mm. Det har jag gjort. Det är en väldigt trevlig drink. Vill du smaka min eller? Nej, det är lugnt. Nu gör vi så här. Alltså jag måste vinna den här rundan om jag ska ha en chans att vinna över Benjamin. Mm. Så jag kommer fan göra bra ifrån mig. Jag kan säga att Adrian sprang och garvade när han kom tillbaka. Han, ja, det verkar inte ha gått bra. Hur som helst, som jag sa förut, kan du se lite mellan fingrarna där den här rundan hade varit jävligt snäll. Ja. Vad får jag för det? Nej, jag gör ingenting. Alltså bara du är snäll mot mig. Och så jag är snäll mot dig någon annan gång. Fattar du? Det måste inte alltid handla om pengar. Nej, det behöver inte handla om pengar. Nej, nej, men det känns som att... Kan handla om Mia, någonting sånt. Ja. Ja. Nej, men vad som helst. En korv på 7-Eleven. En korv på 7-Eleven. Okej, den här är 40%. Det är jävligt starkt. Alltså rent spontant tänker jag så här. Klubbarna, då vill servera så lite sånt här som möjligt för att hålla ner kostnaderna. Och inte att folk ska bli för fulla och bli för stakiga och göra dumma grejer. Vänta lite nu. Det är alkohol i den här va? Ja. Ja det är det fan va? Det är tequila. Det är för fan tequila. Då tror jag att det är en trea av den här. Nej jag skojar bara, jag vet att det är en trea av den här. En trea. Chopp ner den. Två av den här. Nej men vad? Kingen, jag lade ner en droppe, eller en droppe, eller ner en fucking droppe. Så nu är vi uppe på en femma tutti-litutti här. Vad håller du på med? Ja, jag ber om ursäkt. Du behöver inte skrika på mig. Igen? Ja, igen. Nu händer det bara. Och den här då, är en tre av. Vet du vad? Jag känner att jag har suttit emot den. Det är så jävla fel. Vet du vad? Det känns bra. Jag tycker det känns bra. Det hade inte jag tyckt. Nej. Jag tycker det känns bra. Det hade inte jag tyckt. Nej, men jag tycker det känns. Jag kan väl få tycka att det känns det, eller? Får jag göra det? Fy kan jag få tycka det? Fy fan. Så du använde 3, 2, 3. Ja. Åh, Jesus Amalia. Nej, men lägg av. Du overdriftar. Det är en sån jävla overdrift så det är helt sinnessjukt här. Okej. Okay. Så där. Den ska vi vara typ så. Och sen kör man så här, eller hur? Eller inte så? Men du har gjort det här i 9 avsnitt nu. Jag kommer alltså... inte ihåg. Ja, det kommer is, men det, vi kör det i efterhand. Ice, ice, baby. Ice, ice, baby. Och sen ska vi ha en liten sån här rackare. Två kör vi, för det har du gjort. Och där, gott folk, har ni min drink. Spicy margarita. Nej, men lägg av. Varför står du sådär för? Återigen, jag ska testa. Jag känner mig lite som brusad här nu, men det är... Why not? Den är god faktiskt. Ingen skillnad. Det är helt sjukt, det smakar exakt som det. Förmodligen ska jag ha mer citronjuice. Det är förmodligen. Typ en femma säkert. En femma citronjuice ska jag tänka mig. Alltså om du håller på att spotta ut, då är du dum bara. Då dummar du. Det var god, eller hur? Det var det. Alltså där. Sen kanske inte det var rätt, men det var god. Det är fel på alla mått. Va? Aldrig i mitt liv. Så var det mumma till. Det är fel på alla mått. Det är det va? Sjuk är du. Sjuk är du. Helt hemskt. Du är hemsk alltså. Helt hemskt. Du är hemsk. Du är hemsk. Mm. Det är fel på alla mått. Alltså jag ber dig se mellan fingrarna. Alltså. Ja, vad får jag? Vad har du att bjuda mig? Jag har ingenting. Du har ingenting? Du kan få tillbaka dina solar med. Sluta. Du är så stor och tuff. Jag har inget att komma med. Nej, jag har ingenting att komma med. Nej, det har du inte. Nej. Ut! Ut! Kan jag få dricka lite? Ja. Fy fan gott. Åh oh, fan! Din jävla dåre. Ut härifrån. Ut ur min bar! Ja, jag ska gå ut. Ut! Försvinna ifrån. Alltså så här, Samuels drink var typ som Adrians drink. Alltså det är inte korrekt. Det är det inte. Det är någonting med Samuel som gör mig så jävla förbannad så fort jag ser han. Han gör mig bara så jävla förbannad så fort jag ser han. Jag vet inte vad det är. Jag kanske har något underliggande arg mot han. Jag vet inte. Jag blir bara så jävla triggad när jag ser han. Nej, jag släck ryggen. Nej. Hur mår gubben? Det är bra. Ja. Jag blir gammal. Ja, det är så alltså. Kan inte hänga här. Vi börjar komma upp med åldern nu. Kan inte hålla på att umgås med ungdomar längre. Nej, exakt. All right. Åh, jävlar. Här ligger det grejer alltså. Så, det är det här som ska användas. Oh, fan alltså. Det är en spicy margarita om du har druckit det. Nej, det har jag inte gjort. Vad fan är det? Heter den här tahin eller någonting så här. Det där är min längst fram om du smakar på den. Fan, det här är mycket grejer. Chili koket också alltså. Känner aromerna.
känner ni smakerna? Nej, vad i helvete är det här för något? Det här smakar skit. Den här hade inte jag beställt in, King. Det kan jag säga. Den här hade inte jag beställt in. Vänta, du bara kom in här i min bar och pissade på mig. Jag kan säga att de andra två har sagt att den är svingod. Hur fan kan man tycka om den? Det smakar ju bara surt och starkt för fan. Det är inte gott. I alla fall, nu, nej, nu ska vi se. Ja, nu kör vi här. Rubba lite lime här på sidan. Jag ser bara att du är ute på halva glas. Man kan ju välja om man vill ha lite spice liksom. Ja, ja. Så du får välja själv. Du dricker ju inte från det spice. Nej, fan. Det är, jag har aldrig käkat det här. Alltså. Det är ju en jävla... Ja, det är från ett annat land helt enkelt. Det är ju inte svenskt i alla fall. Det kan jag säga. Där, smack. Vi kör en tvåa triple sec. Tvåa där. Så. Vi har inga kolsyra den här gången. Så den ska skakas. Ja, men den ska skakas, det ska jag göra. Vi kör lite is också. Så, snyggt. Och så kör vi en trea den här. Au, var den så stark verkligen. Vi kör en tvåa chili ihopkok också. Det var lite mycket där. Jag ber om ursäkt ifall jag bidrar till svinnet. Så, en tvåa där också. Ja, det där gör ju förstör omsättningen. Ja, men inte fan lika mycket som Samuel. Alltså. Jag hade ju för fan ingenting kvar när jag kom tillbaka. Den var rätt syrlig alltså. Vi kör en tvåa citron också. Snyggt. Där. Vi har haft i allting. Så. Och nu ska den skakas. Ja. Jajamän. Sådär. Snyggt. Och sen är ju frågan då. Att vi drar i den här rackaren här. Vi drar i det där. Så. Ingen jävla ceiling. Fucking hell vad lite det var. Jag drar i lite mer is. Det är fan ingenting. Så. Mycket is. Kall jävla dricka vill man göra. Man vill inte ha varm dricka, eller hur? Nej. Nej. Bra. Snyggt. Och så ska vi ha en liten sån här rackabajsare. Också hemgjord, eller? Ja. Ja. Stått i ugnen i 15 timmar. Fy fan, du kan du, Kasper. Du har ju två stycken sådana där skivor också. Lägger vi en på sin sida där. Nu ska jag smaka på den här rackan. Jag kör väl med den här spicen då. Ja. Nej, fy fan alltså. Men fan dricker den här skiten? Det är asgott. Nej, jag drar härifrån alltså. Det, här, ja, det, var, det tycker jag att du det var värsta drinken idag alltså. Det tycker jag verkligen. Det fan vad det där var. Ja. Ja. Det är bra att tänka igenom vad du har gjort. Jag har ju det fan bra ifrån mig alltså. Alltså grejen är så här. Ja. Det står mellan Adrian och Samuel. Men jag vet inte exakt vem jag ska ge den till. Men jag måste klura lite på den. Vem jag ska ge den till. Det känns i ryggbärna. Oj fan, ryggen går ju av alltså. Det var laid back du ville ha, va, Kasper? Ja. Här är vi. Ja. Wabada bam, wabada bam, wabada bam. Okej, okay, grabbar. Vi är här. Oj, oj, akta ryggen. Akta ryggen. Okej, okay, så. Yes. Roast us. Ja. Nu kommer det här som vanligt. Spicy margarita skulle vi göra. Samuel tyckte min var god. Adrian tyckte min var god. Ja, han var så jävla Benjamin alltså. Pissade på mig. Han var så jävla äcklig alltså. Fy fan, jag hade aldrig beställt in den. Jag kommer inte se vem som får poänget. Va? Va? Nej, utan det ska komma till slutet. Nej, när ni efter ni gjort det vanliga. Nej. Men jag måste ju få poäng på det här, King. Men jag kan säga så här, så att det blir lite spännande. Benjamin, du kommer inte få poäng. All right. Så det står mellan mig och Adrian? Ja, det står mellan dig och Adrian vem som kommer få poäng. Men ni alla kommer få dricka upp er drinkar. Ja, men det kan jag ta. För, vet du vad jag sa till dig innan? Mm. Jag kan lätt dricka upp den. Ja. Så jag tar min hand. Det står mellan er två, men jag är lite osäker. Okay. Men det är också så här, jag känner mig lite så här självtaskig. För det är någonting med Samuel. Alltså, så fort jag ser en så blir jag bara så jävla irriterad. jag blir bara förbannad. Ja, jag har fått så mycket skit på mig idag. Ja. Kan jag få lite grädde? Ja, ta fan. Kör på lite grädde. Ja, men nu. Okej. Okay. Skål på grabbar. Det är fan vad vidrigt. Hade jag hoppat in här, när jag sitter på krogen och vi blir lite brusad och lite god i kaggen så att säga. Då hade jag... Nej, hur fan kan du tycka den här god, krigen? Det är god! Eller? Ja, det kanske inte är. Du sa att den var god, eller va? Då var fan negronen godare alltså. Sa du att negronen var godare? Ja. Du är galen. Det var ju en spagliato då så att säga. Misstaget. Nu kan vi köra vår egna drink, så Kasper. Ja, tacka. Dra ifrån! Ut med dig! Hey! What the fuck? Din doma jävel. Åh nej, det ligger i skallen. Nej! Kriga, vad fan har du gjort? Jävlar, idiot. We are live here on Kasai. Så, jag har en liten gottepåse med. Vi ska göra en drink till Kasper och... Så här är liksom backstoryn. Han blir alltid
sjuk efter att han har kört en sån här drinkduell. Så vi ska vara jäkligt snälla idag och göra en fin drink. Det här vi kommer använda. Och såklart lite alkohol. Drinken kommer att heta Lemon Ginger Motherfucker. Det är en stor drink, det är det faktiskt. Så att vi kör igång. Vi börjar med lite kuckelimuck-medicin, Kan Yang. Uff. Ja, det luktar ju lakris, det gör det. Vi börjar med 10 centiliter av kuckelimuck. Så. Ja, vi har lite ingefära. Nu skulle vi egentligen ha en osthyvel här, men det har vi inte. Så vi får skära lite ingefära så här snyggt. Så ja. Ingefära är jättebra för immunförsvaret. Det är viktigt att ha med sig. Så vi slänger i det där. Citron, alla vet, C-vitamin. Det är bra till det mesta. Ja, squeeze den ordentligt. Där ja. Ja! Så, det här brusar ju så in i ta helvete. Så, för att vara på den säkra sidan så kommer vi att förmarinera detta. Vi kör 2. Det blir jättebra. Det ska liksom bubbla upp och det ska bli jättefint. Vi behöver någon form av trolldryck. Det kan ju inte gå till helvete det här. Det går inte. Nu händer det grejer här. Han kan ju inte bli förgiftad det här. Det är helt omöjligt. Självklart ska ju pojken få känna på lite alkohol också. Och det finns framme här, det är ju det här triple sec. Det tyckte jag luktade lite medicin, så att vi kör så. Och även för smakens skull kör vi också i det här. Så. Alltså det luktar ju som en fredagkväll. Det gör det absolut. Easy. Ja. Åh, men vad fan! Det ska alltid vara så jäkla svårt. Gud vad jag skakar den här bara. Samuel! Kom och hjälp mig! Det här går. Kom och hjälp mig, det här går inte. Det här går inte. Snälla, öppna den här. Ja, tack, tack, tack. Nej, ja, bra jobbat. Vi försöker inte förgifta någon här, men no guarantees made. Ja, det ser ju helt okej ut. Det gör det absolut. Ja, vi är inte färdiga där. Vi ska toppa lite. Så ja. Ja, ja, ja. Det där håller ju. Där har vi den. En Lemon Ginger Motherfucker. Varsågod, Kasper. Nu är det dags för min drink. Det här är momentet man längtar efter och bara vill göra Kasper. Alltså, få han att må så dåligt som möjligt. Gör något riktigt jävla äckligt. Det jag har köpt, det är äggvita på dunk och lite räkor. Det jag ska använda här, det är då räksaften. Det blir sånt här glas. Det kommer jag så. Vad ska jag göra nu? Vad gör jag nu? Vad ska jag göra nu? Vad gör jag nu? Vad gör vi nu? Vi börjar med lite ice, ice baby. Sen kommer vi använda den här. Som Adrian inte har ställt ur, men det är okej. Okay. Alltså det här är snuskigt. Känner du? Alltså. Jag gillar räkor. Jag tror Kasper också gör det. Men att dricka räksaft kan inte vara trevligt. Tillsammans med det här behöver jag ha någon alkohol. Vi kör lite spicy tequila. Nu kanske vi dödar den här räksmaken om jag tänker efter. Skitsamma. Vi provar. Pressa lite citron. Det gjorde Adrian kanske. Kommer faktiskt att göra lite snyggt här på glaset. Så att han tror att det är king. Ja. Det har varit inte så bra. Det får bli så där. Vi skakar och så kollar vi vad som händer. Jag glömde isen här. Skitsamma. Räksaft med King Kong. Sen ska vi toppa med lite äggvita. Flytande äggvita. Behöver vi lite protein? Vad fan kommer den? Ska han bygga lite bickor eller? Så, och sen behöver vi röra runt den här. Alltså det här. Det smakar hav. Det smakar fucking...
Nu är jag i alla fall testar den. Så nu kan inte han komma där och säga att du hade aldrig druckit någonting. Jag testar den. Samer vet för oss, äggtoddy. B-roll that shit. Right. Nu jävlar alltså. Han är svårflörtad den här Kasper, det måste jag säga. Jävligt svårflörtad. Men nu är det dags för igen, om man säger så. Jag kommer köra pull-out pissdrink. Alltså, det här kommer inte vara gott. Jag tror, om den här blir god, då vet du fan alltså. Jag känner aromen här från tidigare drinkar. Och fy fan alltså. Men nu kör vi. Jag tänker att vi börjar med lite saltgurkjuice här. Måste ju alltid måtta upp grejerna liksom. Sexa saltgurkjuice här. Fan, vi kör lite mer. Det är gott. Det här är också klar. Men den ska se god ut. Jag har också köpt lite karamellfärg. Så den ska se god ut, för det är ändå tricket. På Gotland Smash så äter vi, eller vi dricker otroligt mycket Resorb. Så jag kör lite Resorb här, för det är vecka 29 nu och ni har ju min hals. Den är inte king, så att vi langar i Resorb. Man måste tänka lite på Kasper också, tänker jag. Det ska vara då hallonsmak. Så, jag är lite rädd för att den här tabaskon ska alltså ge lite så här, att det ser lite grumlig ut. Men lite styrka vill man ändå ha, se hur mycket vi tar i. Jag tänkte så lite av den där chili tequilan också. Ja, fan. Det där beror bra, tror jag. Ja, det är inte så mycket, inte så mycket. Så, vi är på Gotland. En gutelager, en kvänne gutelager från Barbo Bryggeri. Så den knäpper vi så där också. Den här ska vi dock inte skaka med, ska vi inte göra. Vi ska röra om med glaset. Och det här också, bittermandel. Det är, har man mycket av det här, då är det riktigt vidrigt alltså. Oh, fy fan. Ja, man ska bara ha några droppar av det där. Men det där blir nog bra. Och lite röd karamell för också, för färgens skull. Det blir skitbra. Det blev jävligt röd i alla fall, det måste jag säga. Lite gotländsk bira. Kör lite mer bittermandel. Så, vad fan är den här? Den här. Rör runt lite grann. Åh, fy satan, det luktar bara bittermandel alltså. Helvete. Den här kommer inte vara king. Och så kör vi i lite sån här chili grejs också. Då kör vi i lite mer sån här saltgurkjuice. Ska vi röra om den här rackaren. Och sen tror jag fan att jag är klar alltså. Smack! Där har vi min drink. En Gotland Smash Forest Fuck får den heta. Dunder. Jag är klar. Vad är det för sjuka jävla drinker jag ser framför mig? Välkommen in, Kasper! En gul, en vit och en röd. Det är välkommen in, Unia! Favoritmomentet. Okej. Okay. Först vill vi veta vem som fick poäng från förra drinken. Ja. Yes! Va? Hey, my man! Okej, vänta. Det är 2-2-0. Ja. Det är lugnt, det är lugnt. Jag lider med dig. Ja, okej. Okay. Kasper, vilken ser bäst ut visuellt sett? What the fuck? Ja, men det här ser man se att det ser vidrigt ut. Och nu Kasper, vill vi ha en ärlig klunk. Nej, det är sant. En ärlig klunk säger vi alltid. Din ärlig klunk. Det är Adrians. Det är en stor klunk. Det är... Vad är det för? En tandpetare? Nej, det är ingefära. Riven ingefära. Vad är tandpetare? Det är en tandpetare. Men det skulle vara snyggt, men det sjönk lite. Men det är mest för... Exakt. Så ja, exakt. Det var någon i produktionen där som... Någon i produktionen som fuckade upp lite. Det där är min. Åh! Åh fy fan, nej, åh fy fan vad det luktar hår, luktar fårunge. Åh fy fan vad jag inte luktar. Jag får också en stick. Jag kan säga såhär, jag vet inte vad de andra har gjort. Men jag har i alla fall, jag testar min drink. Jag svär på allt, jag testar min drink. Har du haft olja i eller chili? Han har haft olja, du har olja. Ja, det är den som luktar så jävla mycket. Det luktar gott ju. Ja, det gör det faktiskt. Ja. Kan du känna vilken lukt det är? Du har gått för att vinna, jag lovar. Marsipan. Ja, det gör det. Ja, fan det. Men du har ju typ olja i. Det är något slags gott extrakt, så kan jag säga. Jag vill såna här vaskarna. Okej, vi flyttar den här. Vilken vill du börja med? Vilken ser trevligast ut? Vilken ser godast ut eller känns? Ingen, som vanligt. Jag tycker alla tre är väldigt dekorativa. Ja, är olika färger. Den här ser just nu, förutom lite oljegrejer. Ja, jag håller med. Alltså, Adrian eller Benjamin ser ju vackrast ut. Min ser ju färdigt. Men vi ser liksom god ut. Nej, men din ser ju som kloakvatten. Nej. Din ser ut som tomatjuice. Och det här ser bara ut som
en whisky sour typ. Ja. En enorm whisky sour. Det ser ut som en drink. Grejen såhär Kasper, jag swishade 1000 kronor och dricker upp hela min drink. Det kommer inte att ske. Jag svappar allt. Jag kommer inte dricka. Nej. Kom igen. Jag kommer inte dricka upp. Handen är här. Här är handen. Jag kommer inte dricka upp så du kommer. Men, äggen. Jag swishade 1000 spänn också om du dricker upp. Nej, jag kommer inte dricka upp någon. 3 lax. Du har 3 laxar framför dig. Ja, men dricker upp. Alltså 1000 spänn på drink. Nej, men det kommer inte ske. Nej, men det här, vänta. Jag börjar få säga den kvällningar. Vänta. Och vi vill ha en ärlig klunk nu. Ja, det vill vi ha. En ärlig klunk och bara känn, googla runt i munnen liksom. Ja, du måste känna alla aromer. Exakt. Det är mycket komponenter. Kör nu. Det kan jag säga. En klunk. Ja. Det var jättebra. Svälj. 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 Japp. Nej. Nej. Det är någonting där. Det är någonting. Ska ja, det är någon grej. Så den kom väldigt fint i början. Ja. Alltså den kom väldigt fint och så var det någonting där bak som bara... Så skärde sig liksom? Ja. Nej, alltså det... Nej. Ja, jag säger bu på den här. För att du inte drack. Det är som att en premis svälja bajs. Nej, det är inte bajs. Du tyckte att den var god ju. Det är bara svälja. Ja, nej. Vad var filmen? Den här var bra. Att den har. Ja. Men jag kan inte svälja den. Det är någonting där bak. Jag vet inte om det var att jag fick något jävla skal eller någonting. Det är bra för dig. Det kan jag säga. Kingen hoppar vidare till minnen. Du har haft äggvita i det. Ja. Det ser jag. Som skum alltså. Alltså nej, det här luktar. Fitta! Alltså, fan vad det här luktar. Alltså, det är så kul. Ja, det är så kul. Stoppar du in någon person och bara den här, alltså du slocknar av doften. Jag kan säga, jag tog sugröd och drack och svalde. Bara för att ta sugröd. Och ett ärligt sug genom hela. Vad för fan? Mesigt i. Oh my god, du har ju tajinkrydda i. Ah. Oh, det gick i. Det gick i. Ja, du svalde. Jag svalde, sa han. Jag svalde. Oh my god. Det var inte gott. Kan jag få en handduk? Oh my. Nej, men det överdriver. Oh my. Gubbar. Gubb, kom igen nu. Det där var brutalt äcklig alltså. Brutalt äcklig alltså. Det var fruktansvärt sal. Är det topp 5 vidrig? Den här är topp 3 vidrig jag någonsin har druckit. Jag bara säga. Det kommer in i munnen och kroppen bara säger ifrån. Jag svalde. Han hade svalt någonting som vanligt. Som vanligt. Nej, Kasper sväljer aldrig alltså. Nej. Jag spottar bara ut alltså. Nej, men jag ger alltid någonting gott till er. Och ni ger mig bajs tillbaka. Nu dricker du Benjamins drinkar och visar lite respekt. Du kan få blanda om den om du vill alltså. Men, så det skiktar sig. Men ta en sugröt så dricker du från underlaget här. Vad är det för olja? Olja? Det är ingen olja. Det är dekoration. Men det sa de är bra för dig, Kingen. Speciellt när vi kanske ni är. Drick nu. Sluta vara så jävla. Ta en klunk och sen... Men ser du hur oljigt det här är? Det ja, men du dricker ju underifrån. Nej, nej, nej. Är det burgareffekt? Nej, det är det inte. Nej, det är inte burgareffekt. Det är klart att det är. Det hade varit sjukt. Men det är det faktiskt inte. Så klassisk jag fight att ha alltså. Och det brinner i munnen! Ta en ny klunk. Det brinner i munnen, Det var bra. What the fuck? Det var bra med tabasco i den här rackaren alltså. Det brinner. Det brinner. Nej, mina läppar. Nej, det brinner mina läppar. Nej. Okej. Vem är vinnaren av The Final Drink? Vem är vinnaren av drinkduellen, Kasper? Nej, det brinner. Vad hade du i den? Jag har en flaska tabasco dit. Den här chili-grejen. Vad fan är det? Öl! Vad är det? En deciliter med salt. Nej, mina smaklökar. Nej. Saltgurkjuice. Ja. Okej, Kasper. Jävla. Vilken var godast? Nej, kingen! Vad jag vill kasta det där på mig. Jag? Vi tvättar. Ställer ner den där. Men så här. Kingen! Det är en tvättmaskin i huset. Ja, då ska vi tvätta mina jävla byxor. Jag ska tvätta. Kom hit nu. All right. Kasper. Den var minst äcklig. Är det så? Ja. Hur mår munnen? Hur mår smaklökarna? Jag känner inte mycket. Men vänta lite nu. Det här betyder... Att det är en thai. Det är en thai. Hur avgör vi det här, Kasper? Det är en thailändare. Är det liksom, alltså, är det picken som var godast av de här eller blir det en utslags... Tävling eller vad tänker vi?
domaren. Ja, alltså jag... Vi är på Gotland, kingen. Du har fem munkar. Allt jag säger. Ja, och men jag har inga läppar eller munkar. Och Samuel förstör mina byxor och min skjorta. Ja, det känns som ett... Samuel, för att du fuckade mina byxor och min skjorta. Mm. Så förlorar du den här. Nej! Yes! Yes, yes, yes. Okay. Tack så fan, kingen. Tack så fan. Jag känner inte mina läppar. Tack så fan. Du får gärna ta en klubb till om du vill. Vet du vad jag kan ge dig? Benjamin vinner. Vi är på Gotland. Han är landshövdingen. Det är han. Det är så här, vet du vad? Det får han med. Är det W eller? Ja, men det är W. Grattis, grattis. Tack så fan, tack så fan. Du, det snackades om något pris där, Kasper. Ja. Ja. Vart fan är jämpriset då? Ska vänta in det. Okej, okej, okej. Oj, oj, oj! Okej! Det är en moett alltså. Aj, aj, aj. Vaska, vaska, vaska. Oj, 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 alltså. Okej, okay, då. Okej, okay, men vad, när ska vi knäppa den här? Var det på bordet på Pinkparty som ja, du lovade eller? Det är det. Det är på bordet på Pinkparty. Ja, ja, men vi får läsa in den där så... Ja, tack så mycket Kasper. Ja, men det är bara... Ja, exakt. Jag lägger den ibland ja. Också. Ja, det löser vi. Tack som nice. Fan är du. Jag vill bara veta, vad är i den här? Nu ska jag säga, vitamin C. Kan Yang. Lite av den här rosa pinkeluringen där. Ingefära, riven. Pressad citron och sen lite av den där triple sec. Samuel. Äggvita, räksaft och triple sec. Alltså räkjuice lag. Räkjuice. Var därför den smakade. Havet. Alltså, smakade havet. The ocean. Jag svalde den. Det här var det jävla massa tabasco i. Ja, tack till Max. Bittermandel, alltså den här bäst bittermandeldroppar. Ja. Karamellfärg för färgen. Lite gotländsk kvenny lager. Och typ en deciliter salt gurkejuice. Och Resorb. Och Resorb, ja. För det så är han svalde Resorbet, ja. Ja. Vi har en vinnare. Det är Benjamin. Jag vill egentligen bara tacka alla deltagare. Tack för det här. Det var jävligt kul. Tack så mycket för att du har förstört mina kläder. Ja, men varsågod Kasper, varsågod. Men jag vill även tacka Kasai på Gotland för att vi har fått vara här och spela in idag. Vi är på deras takterrass. Otroligt trevligt här. Så har ni vägarna förbi eller ska till Gotland, tveka inte gå hit. De har mat, dryck. Det är riktigt trevligt här. Vi har varit här varje gång vi har varit här. Vi är på Gotland. Det är så jävla trevliga sändningar. Så tveka inte komma hit. Då kan jag garantera att ni får bättre drinkar än vad vi serverar. Ja, det kan. I alla fall till Kasper. Ja. Så är det. Ja. Så är det. Så stort tack för den här gången. Ha det bra. Great.